Kära vänner, välkomna till ett allt starkare ljus från verkligheten. Ingen kan idag missa att utvecklingstakten har övergått till en helt ny hastighet. Vi skriver den 29 oktober 2021. Och tro mig, då är det dags för inte ett måndagsmys, inte ett onsdagsmys, men ett fredagsmys. Ja, nu ska ni ha ett jättetack. Verkligen. Det här gör ni bra. Det största av tack ska ni ha för att ni hjälper till med det här. Och som vanligt, tack för gåvor på Swish och Patreon. Tack för att ni följer den här kanalen. Tack för att ni fördjupar er på karlnorberg.se och tack för att ni följer Telegramtjänsten. Ja, det börjar bli lite spridning så att säga. Det går fort framåt nu. Det är många saker som man ska hålla reda på. Det är många saker man ska koppla ihop. Och gör man inte det, då får man en mindre vidd på perspektivet. Alltså en snävare bild av helheten. Och då blir den inte lika säker som beslutsunderlag längre. Så är det. Nu gäller det att hålla överblicken och inte stirra sig blind på enskilda företeelser. Och där är det många som fortfarande har en del att lära. Men som sagt, vi ligger långt fram, för att vara lite återhållsam i uttrycket. Och amerikanerna har fått bromsa lite nu. De måste tydligen smälta sin del av elefanttuggan lite grann. Efterhand eller tuggorna. Och ja, det är väl så här också att några behöver smälta lite grann för att komma vidare. Och så måste det vara. Det här måste ta tid. Det är optiken. Det är den bild som människor får som ska kunna kopplas ihop med tidigare bilder. Och människor ska klara av att sätta ord på vad de ser. Det är viktigt. Och det är många som sagt tycker om att grotta ner sig i enskilda frågor i det här. Är det inte vax? Så är det covid själv. Eller så är det någon annan sån här obskyr variant. Alltihop är delar i samma spel. Alltihop är planerat. Det var inte så att den djupa staten inte visste att systemet skulle bli skuldmättad. Så när amerikanerna säger att det är centralbankerna, ja, då är det väl centralbankernas centralbank man främst ska koncentrera sig på. Då är det väl införandet av BIS. Då är det väl de personer som figurerade i samband med det införandet som man ska särskåda. Det verkar rimligt. Och är det så att det visar sig att samma intressen fortfarande finns kvar och är aktiva och dessutom har vuxit till sig något alldeles oerhört i inflytande globalt, ja, då måste man faktiskt börja tänka. Då måste man börja tänka. Och det är många som tycker att det här är tråkigt. Naturligtvis, men man måste faktiskt anstränga sig lite och en del måste anstränga sig väldigt mycket till och med. Det är så, vi har alla vår del i det här. Och ja, vi slutade förra gången med att Washington lovade, eller försäkringar, gav försäkring om att, ja, till England då, att om Assange lämnades ut så, ja, så kunde han avtjäna sitt straff i Australien. Men det där är ju någonting som har att göra med Durhams utredning. Det har att göra med Russiagate. Det har att göra med DNC. Det har att göra med Seth Rich. Ja, och
för övrigt också med Herbini och det här med överföringar. Det har att göra med Fusion GPS. Det har att göra med Stildossien. Det har att göra med Perkins Coie. Och fönstret som öppnades, det var åtalet mot Sassman. Det var det lilla fönstret som öppnades. Och in strålar ljuset från verkligheten. Och nu går det undan i USA. Och det går inte att ta det för brett naturligtvis. För då blir det för mycket att hantera. När man har svårt att hantera informationen redan nu. Då är det ingen idé att ösa på mycket mer. Utan då måste man dra lite handbromsen. Och sen får man så att säga låta befolkningen komma i kapp lite. Det är så det måste gå till. Det är den pedagogiska vinkeln på det här man måste ta. I Sverige har vi ju en hel del att stå i då naturligtvis. Det här med internationella adoptioner. Och Lena Hallengren som sa till då att vi skulle tillsätta en utredning som för första gången inte skulle vara oberoende. Och det är ju ett tecken så gott som något på att någonting har förändrats. Det kommer veckor nu. Det är helt säkert som är, liknar ingenting vi någonsin har upplevt i det här. Och datumen är ju som vi, ja, det är inte särskilt komplicerat egentligen. Man kan säga så här att med avseende på vad konstitutionen föranstaltar så säger ju den att man har alltså som president eller om man ska säga då, om man tillträder som president så har man ja, möjligheten då att om man inte har gjort över 2 år så kan man teoretiskt få 10 års presidentskap. Och därför blir det ju också så att det datum som är, eller som kritiskt datum i de här sammanhangen, det är alltså den 20 januari 2022. Och det här är ju ingenting som man har missat från Trump-administrationens sida. Inte på något vis. Och man har vetat hela tiden att man måste spela ut det här för att exponera den djupa statens förehavanden. För att skapa en optik och visa vilka parter och vilka personer, vilka intressen som har spelat vilken roll i utvecklingen fram till idag. Och då kan man ju säga så här, man har inte från den sida som motverkar djupa staten missat det här lilla detaljen med att det är faktiskt centralbankernas centralbank, Bank of International Settlements, som är det springande i det här. Det är själva källan i den delen då för den här illusionen. Det är Troll- och fabriksföreningen, höll jag på att säga, men Trollfabriksföreningen. Där är det som sker. Och ja, högst ordförande där under lång, lång, lång tid. Ordförande för Baselkommittéerna som skapar reglerna, lagarna för bankerna globalt har varit vår egen estradör och schaman. Åsa Nisse, som av en jävla händelse. Är det inte fantastiskt? Vem som stod för reformationen av det tyska banksystemet. Vilket tillsammans med att pundet skulle lossas från guldmyntfoten. Och att Ivar Krygers tändsticksimperium skulle haverera. Vem var det? Ja, det vet vi. Och samma intressen finns fortfarande kvar. Och har inte direkt något obetydligt inflytande på den geopolitiska utvecklingen. Jag tror vi är med i matchen, faktiskt. Men det här är inte så lätt att förklara för så många amerikaner. Det är alldeles säkert. Helt jävla säkert är det. Ja, det är ju lite trevligt det här faktiskt tycker jag när det är så här. Det måste jag säga. Vi har lite annan ljussättning idag. Det beror på att det ligger på en soljävel och hänger på här. Och ska, den är från verkligheten för övrigt så vi ska inte svära åt den. Men i alla fall, om ni undrar. Jaha, och vad ska vi säga? Den situationen i USA och Arizona till exempel, eller i Georgia, då sprattlas det ju allt vad det går. För att fördröja, förhindra, förskjuta, skjuta upp och så vidare. Det hjälper inte. Wisconsin är på bollen redan.
Det händer saker. Och det kommer bara att ta allt mer fart. Varenda detalj som sker i de här sammanhangen är planerad. Det är Jönssonligan i kubik minst. Och det är kvantdatorer, häpnadsväckande nog, som sköter beräkningarna i det här. Och det handlar om metadatainsamlingen. Den som vi har beskrivit som att man var tvungen att ha Facebook och det här, till det här. För att inte släppa lucka på andra sidan, eller till andra sidan. Och de kvantdatorer som finns där. Men man har kontrollerat Facebook, YouTube, Google och så vidare hela tiden. Man har kontroll på telekominfrastrukturen. Så är det. Genom avtalet med Ericsson från i november 2019. Så är det. Jaha. Och ja, Arizona, där har nu i alla fall den här chefsåklagaren då, statsåklagaren, han har öppnat en formell utredning nu mot det här valfusket, och han är pressad mot väggen. Han kommer inte längre bakåt, han kan inte sprattla medan han sitter fast. Han är tvungen att agera nu, eller så faller han helt enkelt ur systemet. Det är bara så. Trycket är för starkt, det är för många människor som är engagerade, det är för mycket människor som förstår. Det går inte att ljuga om det här längre. Och det är enda vägen ur det här. Vi är ju inte så många i det här landet som tror på allvar längre att det här hjälper att rösta, varken hit eller dit till exempel. Och lägger man på den här lilla detaljen med att det är valfusk, och lägger man på ytterligare lite krydda på den anrättningen, och när det då visar sig att det har varit världens genom tiderna största valfusk i världens genom tiderna största demokrati, ja, då kommer inte ens en svensk kunna blunda. Det kommer inte finnas en politiker i princip som kan gå på gatan efter det. Det brinner i arslet på dem nu. Det är svetslågan, sveder, journalister, advokater, bankirer. Vi har sagt det förut. Det finns ett gäng som kommer att få löpa opinionsbildningsmässigt gatlopp. Var så säkra. Människor kommer att vara förbannade nu. När de förstår det här så kommer de bli uppretade. Och det är det vi måste hantera. Det går inte alltså att vi håller på och blir likadana som det vi säger oss vilja bekämpa. Det fungerar inte så. Dock har vi i Sverige en situation som är lite speciell. Vi har inget rättssystem värt namnet. Inte på något vis. Inte på något vis. Och som vi sa förra gången, det här med att då en justitieombudsman, eller om man var justitiekansler, det spelar kanske ingen roll nu, men som i princip gör att Sverige har sämre rättsligt skydd för, alltså ett sämre system än vad Polen har, och EU kritiserar Polen men inte Sverige, aldrig. Ja, vem styr CIA egentligen? För EU är ett CIA-projekt. Vem har styrt det här under hela tiden? Ja, bröderna Dahl finns ju med i ekvationen, i alla fall efter Allen Dahls lilla äventyr i OSS och sedermera som CIA-chef och lite grisbukts och så vidare. Det ska man komma ihåg nu faktiskt. Det här är viktiga grejer. Viktiga, viktiga, viktiga grejer. Det här kommer knytas ihop och Sveriges roll kommer att belysas. Så är det. Jaha. Vidare då så har vi Facebook som vanligt. Det kommer ju tillbaka till massa gånger nu, för de har lite oflyt helt enkelt. Och de utreds av myndigheter efter den här läckan då. De har ju haft massa läckor, och sen kan man ju säga så här, det här med att sälja metadata. Det, jag är inte helt säker på att det är sådär... Med tiden kommer det visa sig ha varit sådär jätte... Eller ha sådär jättestark rättslig grund alltså. Så. Det kan man väl säga att vi ska nog avvakta med domen här. Och vem vet alltså.
Det är ungefär som det här med Evergrande och så i Kina där. Det kommer ju bli staten som kommer få gå in och ta över. Nu har man ju uppmanat den här ägaren att betala av alla skulderna. Men han har ju lite för lite pengar för det, så det kommer inte fungera. Men om ska, då, alltså säga, ska staten gå in och täcka upp för det här, då lär ju han få lämna över aktieboken, om vi säger som så. Han lär inte sitta orubbat bo. Att någon annan kliver in med pengarna och han behåller sina aktier, det kommer liksom inte på fråga. Så dum är ingen helt enkelt, inte ens i Sverige. Så, och de utreds, ja, hit och dit, och trycket har naturligtvis varit stenhårt på dem hur länge som helst. Och det har varit stacklat big time alltså. Ja, jaha, Sverige har lägst smittspridning i Norden, säger Hallengren då, och det är bråttom alltså nu. Bråttom, bråttom, bråttom. Många politiker väljer ju naturligtvis att sluta nu. Och de vet vad som står för dörren. Det är anledningen. De vill inte vara med om det här. Det kommer naturligtvis ju helt infamt. Så gör man ju. Alltså, ja, snacka om att deklarera sig själv skyldig att ha dåligt samvete. Va? Men hade det varit något mer, hade de ju stått rycken tiden ut och klargjort sitt ställningstagande helt enkelt, och varför de agerat som de har gjort. Nu gör de inte det, utan nu viker de. Och det är ju det. Det är ju egennyttans kännetecken. Det är ju så. Och det här är vad de bedömer som gynnar dem bäst då. Och det säger ju i sin tur i så fall bara att då vet kanske inte vi allting då. Det finns ingen möjlighet att krypa till korset och be om förlåtelse. Det är värre än så alltså. Eller möjligen så att de skulle aldrig förlåta någon annan för någonting. Ja, även om de kom och bad om förlåtelse, ärligt och uppriktigt. För alla ska få förlåtelse om de ärligt och uppriktigt söker den. Så är det också. Sen blir det naturligtvis konsekvenser av de handlingarna i alla fall. Det måste det bli. Så är det. Och det handlar om våra egna känslogrundande värderingar. Vi måste släppa dem. Allihopa. Det går inte att hålla fast vid dem och tro att man ska utvecklas som människa. Då kommer bara följdfrågan så här. Ja, och vilka känslogrundande värderingar är det då som inte kan ifrågasättas? Alla måste alltid kunna ifrågasättas, det är bara så. Och det måste vi acceptera även inför oss själva. Det är inte svårt, det är lätt. Inte att göra det kanske, men det är lätt att förstå hur det här sitter ihop och varför vi måste bete oss som vi ska bete oss. Jaha, vidare igen då, oljearbetare ut i protest, miljonmarsch planeras minsann, och läkare och anställda vid ett statligt oljeföretag ansluter till massprotesterna mot kuppmakarna i Sudan. Och det här är naturligtvis ett gammalt fint ställe, det här Sudan, när det gäller oljebusiness, inte minst då i den här tiden när då Lundin tänker sig en riktigt fläskig utdelning sådär. Och det kan man ju säga kanske var lite, det var lite otaktiskt eller ostrategiskt i tiden nästan, man. Ja, frågan är ju liksom, vem är genit bakom den strategiska planläggningsritningen? Vem har tänkt ut det här liksom? Ja. Vi har gett ett löfte om att vi ska inleda en strejk i händelse av en kupp, och det kommer vi att hålla, skriver läkarfackföreningen i landet då, och i ett uttalande. De stora protesterna pågår i Khartoum och i huvudstaden verkar inte ha några planer på att dra sig tillbaka. På lördag planeras en miljonmarsch i staden. Ja, vem som då så att säga håller i den där delen, för jag menar det har ju varit lite rörigt där tidigare, det kanske alla bekanta med. Och vilka intressen som håller på där, det är inte heller några nyheter med Lundinföretag och Carl Bildtare och så vidare. Så det tror jag de flesta känner till det där egentligen. Och vem som har, om man ska då så att säga starta sådana här inbördeskonflikter, då måste det ju finnas två lag liksom, det är ju så. Och då måste man ju finansiera det ena laget då sådär.
hålla på. Det är ju liksom modellen. Och det kommer ju möjligtvis krypa fram hur det här har fungerat. Och sen pågår ju sådana här människorättsutredningar i de här sammanhangen. Och jag skulle vilja säga så här att de här har ju då fastnat i det svenska rättssystemet och lite märkligt och lustigt, hastigt. Inte så hastigt alls faktiskt, för det tycks dra ut på tiden och så in i helvete. Och det kan ju möjligtvis finnas en, så att säga, ett juridiskt syfte med det då. I det här. Det är nämligen om man hinner dö av ålderdom innan det här, ja, så att säga, går, ja, upp i någon rätt värd namnet, så ja, då är det ju, spelar det ju ingen roll helt enkelt. Då är den saken slut och utagerad i alla fall. Men det här kan ju tänka sig också ta en jävla fart plötsligt. Om det skulle visa sig att det svenska rättssystemet är inte särskilt tillförlitligt i något som helst sammanhang. Rent av helt otillförlitligt faktiskt. Ja, vi vill ha ett civilt styre, säger de här människorna naturligtvis då. Det är nämligen freds- och demokratiutvecklings, ja, detaljen som är ute på gatorna och skränar då och eldar bilar och har så här. Vi kommer inte att tröttna, säger de också. Det är också sån här, det är ett styrketecken liksom. Ja, säger en av demonstranterna till nyhetsbyrån. Afrikanska unionen meddelade på onsdagen att de stänger av Sudan från all verksamhet inom unionen tills det civila styret är tillbaka vid makten. Ja, precis. Det kan man ju tycka var seriöst gjort. Afrikanska unionen är följaktligen någonting sådär kanske egentligen. Ja, men det är nu som det är och det är mycket saker som ska hända och det är mycket parallella förlopp som ska matchas i förhållande till varandras sekvenser. Sådär. USA har emellertid en lösning på många av jordens svåra frågor och problem. De har nu bestämt sig för att utföra sitt första könsneutrala pass. Och den här med genus alltså. Ja, fantastiskt. En fullkomligt nödvändig indelning. Man och kvinna har vi haft med oss från början i paketet, så att säga. Det har vi inte kunnat påverka så mycket så här. Men när det börjar bli fler indelningar. Det är ingen risk att det handlar om att kunna skapa partisering och polarisering. Gäng mot gäng. Det är det inte. Nej. Ja, man vet ju inte. Det första passet i USAs historia där könet anges som X har utfärdats i Denver, alltså skriver AP då. Och myndigheterna kallar passet för en milstolpe i erkännandet av de människor som inte identifierar sig som varken man eller kvinna. Och det är ju nästan frågan så här då, att vem är det som ska identifiera sig som man eller kvinna? Går man runt och tänker på det ofta, eller? Om man är det ena eller andra. Och är man något tredje då, eller femte, eller sjunde, om det fanns 7000, hur många ska det finnas? Ja, det blir ju naturligtvis så många människor som det finns på jorden som individer, eftersom ingen har samma definition på det här. Och då frågan är, vad fyller det för funktion då överhuvudtaget att göra så många indelningar? Blir det inte bara löjeväckande? Jo, det blir bara löjeväckande. Ja, det blir det. Men ändå så gör man det. Vem är det som kommer på alla de här sakerna egentligen och varför? Varför gör man på det här viset? Ja, vad kan det bero på? Det är jätteknöligt faktiskt. Och när en person får identitetshandlingar som återspeglar deras sanna identitet, lever de med större värdighet och respekt, säger USAs särskilda diplomatiska sändebud för HBQT-rättigheter Jessica Stern, enligt AP då. Och jag vet inte, Jessica Stern har ju haft en del, vad ska vi säga, rätt så speciella jobb, skulle man kunna säga. Och hon saknar väl inte helt anknytningar till, ja, sfären eller kretsarna kring de här svenska intressena heller. Men, det är ju som det är med det. Och ja, vad ska vi säga? Vidare har vi då Westinghouse har naturligtvis kommit på att de ska sälja lite, ja, minireaktorer helt enkelt i Kanada då, de här som, ja, en sån liten som är stor som en 40-fots container ungefär, klarar av att driva då en dryg, eller snarare närmare en och en halv miljon hushåll, ja, energi för den då, eller dem. Ja, vad ska vi säga?
Det är väl lite speciellt kanske. Men som sagt, när det gäller Westinghouse så finns ju de också på Bränslegatan i Västerås, ska man ha klart för sig. Och det kanske är just därför man har det. För det är föga trovärdigt att de här helt centrala och vitala infrastrukturella funktionerna kommer att ligga kvar inom ramen för samma intressesfär som de har legat de senaste 100 åren. Det finns inte en möjlighet till det. Och metoderna för att förstatliga är en metod eller en modell eller ett modus operandi som vi ser i det här. Det är ju då till exempel ja, Evergrande eller Fantasia eller Alibaba eller och så vidare. Det är lite olika varianter på samma tema. Det kommer bli lite Joe Biden får göra alla dåliga saker så inte Trump får skulden. Va? Så. Och det kommer accelerera här nu fram till den 20 januari. Det kan vi vara helt säkra på. Helt säkra. Och att vi skulle hinna förändra befolkningen så mycket så att de själva fattar vad som är den slutliga lösningen på det här. Eller så att säga, vad vi egentligen måste ta oss för. Det kan vi bara glömma. Det här måste göras över tid helt enkelt. Det går inte bara att säga så här att nej, men vi ska ha fullständigt öppen och transparent ekonomi. Alla ska se vad alla gör. Och ingen behöver dölja något. Givet att de talar sanning då. Där är vi inte riktigt än. Och frågan är om vi ens någonsin kommer dit. Vi kommer komma en bit på den vägen och sen kommer det krävas diktat, diktatur. Nej, det kommer inte behövas. Det kommer behövas de här 20% som faktiskt förstår det här, som drar de andra med sig. För de där som man drar med, eller som dras med, de kan i alla fall inte föra argument för det här som de egentligen då tycker. Det går inte. Så är det. Det är lite grann det här att det lättaste sättet att få en svensk att säga nej till 1 miljon, det är att säga att alla andra också får en. Så är det ju. Och jaha, vi kan ta det här med om, vi kan ta den där lilla detaljen som alla tjatar om, det med inflation också när vi ändå håller på så här. Motsatsen till inflation, det är alltså deflation. Eller? Först är inflation, då är det ett inflöde, då är det ett ökat antal enheter, valuta som ska beskriva ett givet antal varor, enheter varor. Så. Och deflation är det omvända, alltså ett minskat antal valutaenheter ska beskriva ett givet antal varor. Men om vi tar de här med teknologin då och platt-tv-apparaterna som någon gång på början på 2000-talet kunde kosta ja, 100 000 spänn eller sådär. För en halvtjock bullrig med, jag vet inte vad, liksom, de här plasma-historierna. Och idag kostar en motsvarande 3 000 spänn på sin höjd. Vad är det för något då? Är det deflation det då? Eller? Vad är det för någonting? Det är ju en klar prissänkning. Men är deflation och prissänkning samma sak då? Eller har de lurat folk i allmänhet? Hur är det nu egentligen med det här? Ja, precis så. Så är det. Alibaba-toppen Jack Ma, på tal om Alibaba, har tusentals miljarder skäl att se bekymrad ut. Och det kan man väl livligt föreställa sig. Han har lite otur. För då 2950 miljarder upp i rök på ett år. Det är ganska kraftigt. Men vad är det här för pengar egentligen? Vad var det vi pratade om för 5 sekunder sedan? Det är väl aldrig så att det har varit någon form av finansiell tillgångsprisinflation i det här sammanhanget. Alltså finansiell tillgångsprisinflation. Och att det här har skett genom manipulation av de här marknadssystemen som ligger på Nasdaq.
Det är inte den kombinationen som har gjort att det här har blivit så här överhuvudtaget. Inte alls kanske, nej. Eller? Ja, man vet ju inte. Man får fundera över sånt där nu för tiden. Och det är ingen idé att jag sitter och bara rabblar en massa svar. Varför det leder ingenting till helt enkelt. Det blir ingen ökad förståelse av det. Utan det är just de här metoden. Hur man själv tar sig fram. Det hjälper inte att dela ut fisk. Det gäller att dela ut fiskespön och tala om hur man använder dem helt enkelt. Det är vad som gäller. Jaha. Underliv fattade eld vid operation. Många tänkte osökt att fan, Joe Biden börjar brinna. Va? Men det var lite för kort för det, så det gick inte. Men man ska väl säga, någonstans finns det nog säkert en slump fortfarande. Fast det är ju ingen slump egentligen, det där med fjärilseffekter och sådär. Det sitter ju ihop, det är trots allt en ändlig planet, så det sitter ihop. Men allt behöver ju inte vara, inte ens i kvantdatorvärlden, även om det förefaller vara så att väl så mycket faller inom ramen för den beräkningskapaciteten då. Så ja, och det var ju lite komiskt tyckte vi, eller kanske fanns lite slump då ändå, men då så är det ju inte egentligen, men det där var, kändes inte riktigt planerat sådär. Jaha, drottningen är ju lite krasslig i England nu för tiden, det är ju, så får vi ju i alla fall hålla med om att de skriver. Så. Och hur det är egentligen, det må ju vara som det är med det, för det spelar ingen roll, för det handlar om optiken, det är bilden som ska förmedlas, det är opinionen som ska bildas och så här, röra sig i en viss given utvecklingsriktning i förhållande till vad den kommande informationen ska vara. Man ska ju nå ett mål i det här. Man ska nå en upplyst och medveten befolkning och så att säga, så finns det olika vägar att ta sig till det. Och det här mer upplyst och det har mer just, alltså det är utvecklingen som är, för den här resan tar ju inte slut va. Den kommer att fortsätta för alltid helt enkelt. Men eftersom det aldrig har varit målet, avsikten med varken folkbildning, medier eller utbildning eller någonting. Ja, då är det ju som det är helt enkelt. Så prins Charles, han får kliva i där helt enkelt och inviga det här klimatmötet då i drottningens frånvaro. Och det kan man ju kanske ha en massa synpunkter på hit eller dit. Men nu är det väl så att de här kungahushistorierna, de är på kraftig avvecklingskurs nu alltså. Det går inget bra alls i de sammanhangen. Inte ett skitbra går det faktiskt. Jaha, och då kommer vi väl vidare då till att myndighetschefer köps ut. Ordnade lek med sexfrågor och det här är ju lite lustigt. Och det rör sig om pensionsmyndigheten. Nu ska man inte tro så här att alla på pensionsmyndigheten är fullkomligt hjärndöda. Så är det inte nämligen. Och många av de människor som har jobbat med det här, de är ju lite grann som Åsa-Nisse på det viset. De är ju i förtroendegamet helt enkelt. Även om de inte kallar sig för shamaner, estradörer själva, så vet de att de är det. Och om man nu vet att det här pensionssystemet är väl hyfsat i alla fall beroende av till exempel sånt som Alibaba och deras, den här värderingen då. Och de där 2950 miljarderna som försvann, det blir ju en rätt sådär påtaglig, ja, så att säga, ett avbräck då i tillgångsmassan skulle man väl kunna säga då. Lite aktievärdekänsligt helt enkelt är det här pensionssystemet. Och tänk, det har inte de missat. Och om aktierna faller i värdet, ja, då minskar pensionsutbetalningarna. De måste göra det. Annars skär det snabbare. Och det här kanske inte de har kommit på just idag eller igår eller veckan innan. Och så kanske de kommer veta det här hur länge som helst. Mm. Och eftersom de är uppenbarligen en rätt homogen liga på det här stället som vet ungefär vad arbetsuppgiften går ut på i så mått då, att upprätthålla förtroendet för systemet. Ja, då blir ju det här med ordnade lek med sexfrågor en lite annorlunda fråga i sig. Mm. Man tar vad man har, sa Kajsa Varg. De ska klå det svenska folket på sista spännen också då, eller? Man kan ju säga att annars känns det, så här, det känns snudd på lite omdömeslöst, va? Och tro att inte det skulle läcka. Nej.
Vem vet, det kanske är någon som har talat om för dem någonting. Och ja, så. Ljuset från verkligheten kom i alla fall till Pensionsmyndigheten. Ovälkommet. Jaha, alla problem rinner av till Flånborgs min sand då. Och det kan man ju säga. Wolfgang Hansson är fantastisk hela tiden. Och ja, i Storbritannien gapar butikshyllorna tomma. Folk får inte tag på bensin och smittspridningen ökar igen. Samtidigt lovar Boris Johnson att allt kommer att bli bra. Och i en analys i Aftonbladet förundras Wolfgang Hansson över att britterna verkar tro på sin premiärminister. Ja, vad ska vi säga? Det är väl det att snarare för Wolfgangs vidkommande så är han inte så jävla förtjust i det här nu. När han inser att Boreas kanske är lite klurigare än vad han klarade av att räkna ut från början. Så kan vi säga. För då hade han förstått det, så hade han ju i alla fall inte hållit samma hållning hela tiden som han har gjort nu. Då verkar han, så dum är han inte i alla fall. Men han var för sent på bollen helt enkelt. Jag upphör aldrig att förundras och motvilligt imponeras av Boris Johnson teflonkvaliteter, skriver Wolfgang Hansson. Han tror att det är Johnsons pojkaktiga charm och hans ständigt optimistiska budskap som gör att Johnson inte påverkas av de stora motgångarna. Therese Raphael skriver om Johnsons nästa problem, klimattoppmötet, alltså i, börjar väl idag då, eller imorgon. Ja, COP26 i sin analys för Washington Post. Nyligen läckte dokument som visar att Johnsons regering prioriterar ekonomisk tillväxt över klimatet, men hon hoppas att omvärldens press i samband med mötet ska få Johnson mer fokuserad på klimatet. Ja, det är klart att om man tänker döpa om sig till Boreas, då kan man väl säga så här att han har ju satt sig in i klimatfrågorna betydligt mer än vad många klimatneurotiker har gjort i alla fall. Det är helt uppenbart faktiskt. Det här med att de här stora vindkraftparkerna där på Doggerlands, ja, eller Doggers bankar då, faktiskt producerar vind. Ja, de producerar vind om jag har. Är det inte bra? Så säg. Ja. Men, det är klart, det här ligger lite ovanför Wolfgang Hanssons möjliga level och uttrycka sig nu. Han måste ju hålla sig på den nivå han har hållit sig också. Annars blir det helt tokigt. Så det går inte. Man kan säga att han har målat in sig för hörnet för mycket. Han har inte en chans att hoppa ut därifrån. Han står där han står. Ja. Det här har vi naturligtvis advokatyren också i Sverige. Det är fantastiskt faktiskt. Och det kommer absolut inte till glädje för alla här, och då i allmänhet alltså, men i synnerhet inte för de som bedriver den typen av verksamhet. Och så i, så att säga, kölvatten eller hack i häl på de här grejerna, så kommer det naturligtvis komma upp en jävla skock med saker. Och ja, det har vi ju pratat om väldigt mycket, och vi ska ta tag i det här nu. Och vi har tagit tag i det för länge sedan naturligtvis. Men vi ska, så att säga, börja uttrycka oss mer i termer av det här. Det handlar om grundlagar, det handlar om konstitutionen, det handlar om begreppen i det här. Alltså, vad är en konstitution egentligen för någonting? Vad är de här, så att säga, överstående eller vad man säger, övergripande reglerna för någonting egentligen? Vad är lämpligt? Vad är rimligt? Är det rimligt att ha en monarki inblandad i det här bland grundlagarna? Varför har man det för det? Så varför har då till exempel Socialdemokraterna inte tagit fasta på en av de här grundläggande sakerna eller löftena man har i partimanifestet där? Det här med att göra sig av med monarkin. Varför har man inte kommit längre än så? Vad beror det här på någonting då? För någonting? Är det... Ja, vad gynnas av det här egentligen? Det här med Riksbanken till exempel. Och är det så att det svenska rättssystemet är ett jävla lappverk egentligen? Och var börjar det här någonstans? Ja, då vet ju vi det, att det börjar någonstans 1809 där alltså. Det är det. Och sen så blir det lite starkare där vid 1815 och har en tendens att bli mer internationellt inriktat med den här kongressen i Wien 1815. Det var ju liksom en internationell kongress. Det var ju Sveriges roll där. Sverige, San Marino och Schweiz i det här. Och återigen, jag slår slag igen för det här med Lars Vilks. Hade en jävla bra koll på de bitarna, ska man faktiskt ge honom. En ljusår
mycket bättre koll än vad jag först föreställde mig innan jag fick syn på det. Jag sitter ju ofta och småläser i sådana där konstiga grejer. Men om han förstår så där mycket, då kan man säga att hela hans gärning har varit någonting annat än vad många människor tror att den har varit. Helt säkert. Han är långt mycket klyftigare än många tror. Och i och med att han är så långt mycket klyftigare än vad många tror, så kanske det som skedde behövde ske. Så kan det vara också. Och det kommer bli rätt många människor med tiden som blir rätt sura på Lars Vilks. Det är också så, faktiskt. Och en och annan av dem är nog en virpanna, eller två. Så är det nog också, ja. Precis. Ja, det där får man sätta sig in i och titta på lite grann. Hur som helst, advokatyren kommer upp i ljuset av verkligheten och det kommer alltså inte till glädje för alla. Och rättegångar kan ju som sagt i det här landet hur enkelt som helst göras upp bakom ryggen på olika parter i målet. Och det är ju den gängse gången i det här med rådmän och advokater. Det är ju ett litet fint sällskap. Så, vi sitter på, eller rättare sagt så här, Wolfgang Hansson, han gnälar lite över det här med pengarna till advokaterna i olika mål då. Och det är ju en del i det här naturligtvis, och det har ju varit, ja, som det har varit. Några anonymiserade domare intervjuas i den här rapporten som Oisin Cantwell, sa jag det? Ja, Oisin Cantwell är det som skriver här, som har faktiskt tänkt till här, och han är väl inte frivillig i det kanske, men han gör det jobbet han gör nu, och det gör han på ett habilt sätt, så det ska inte kritiseras utifrån det perspektivet i vart fall. Ja, några anonymiserade domare intervjuas alltså. Vi sitter på kranen till statskassan och det är ingen som hejdar oss, säger en domare. Så här, om vi beviljar den yrkade ersättningen blir alla glada, säger en annan. Denna fråga kommer alltid sist på dagen och inte så juridiskt viktig. Ja, så är det ju naturligtvis. När förhandlingen äntligen är över, klockan 17 närmar sig, då är det dags att gå hem och orka börja tjafsa om kostnadsräkningen liksom. Ja, sådär. Det är ju inte så många som har sett det ens. Det är ju inte jätteofta. Nu på senare tid är det betydligt oftare än tidigare av någon anledning då. Men ja, det hänger kanske ihop. Vem vet helt enkelt. Protesterna i Ecuador är ju lite likartade som allt annat då när det blir sådana här upplopp. De har för sig att om man bränner mycket bilar och beter sig allmänt illa och sådär, så kommer man bli positivt uppskattad eller betraktad. Och det är ju som sagt, det har ju aldrig varit några sådana här stora genier på, ja, PR-avdelningarna på de här gängen då som håller på. Man vet ju liksom det här med att när nazisterna springer runt och ritar hakors på synagoger och sånt där, va? Att det skulle komma surt efter, det har de alltid glömt bort på något vis alltså. Ja, och SKMA, vad skulle det vara för någonting utan antisemitism? Det är väl nästan, va? Så. Det är ungefär som den djupa staten tycker det är jättedåligt med att alla tycker att det är Rothschild som styr hela världen tillsammans med Soros. Mm. Jag kan tänka mig några som skulle kunna betala för just att odla den typen av sagoberättelser eller så. Faktiskt. Jaha, inga uppviglare i leden alls inte då alltså. Jaha, förra veckan förklarade Ecuadors president Guillermo Lasso ett 60 dagars långt undantagstillstånd i landet. Detta på grund av ett ökat våld från kriminella gäng då. Lustigt nog då. De här kriminella gängen tycks vara en sån sak som man kan använda för att hålla på med destabilisering och polarisering och sådana grejer. Det är naturligtvis inte i Sverige utan bara på resten av planeten. Men när Lasso i början av den här veckan höjde bränslepriset i landet tog sig befolkningen ut på gatorna. Ja, vad man nu ska kalla det för. Mm. Under tisdagen och onsdagen har bråte på landets vägar brunnit och kravallpolis har försökt skingra demonstranterna. Regeringen har gjort bort sig och pressat upp bränslepriserna, säger Dennis Viteri till AFP samtidigt som han bygger en vägspärr. President Lasso har i tal uppmanat folket till att enas, men samtidigt har han både säkerhetsstyrkor och säkerställa ordningen i landet. Ja, men tänk att säkerställa ordningen, det är någonting dåligt där alltså. Jaha. Ja. Men det här, är det han Lasso där, är det han som sätter priset, det här priset då, eller? Eller vem är det egentligen?
Är den här typen av, är det någonting som är av allmänt intresse, till exempel det här energipriset på drivmedel? Är det någonting som man ska ta in? Men det ligger inte under någon allmän kontroll på det viset i alla fall. Det gör det ju inte, utan det är enskilda parter som är inblandade i det här. Mm. I grund och botten. Sen är naturligtvis förvaltningen då inblandad i att lägga på en massa pålagor i form av skatter och avgifter i det där sammanhanget. Det är ju förvisso så. Mm. Ja, ja. SVT viker sig. Gunilla von Platen slipper frågor om klankopplingar, och det beror på att hon har en bror som har varit advokat och inte längre är advokat, därför ja, han har då betett sig på ett sätt som den här advokatkåren eller det här advokatsamfundet finner fullkomligt orimligt. Och nu vet inte jag om de skriver brev till morsan ofta. Sina morsor alltså. Och liksom talar om sin moraliska högresthet eller sådär. Eller kanske de inte gör det ändå alltså. Det måste krypa på en hel del nu. Det måste det göra. Och det kan inte vara så jävla roligt att se framtiden an och sitta med det där i bagaget. Det kan det inte vara. De vet vad som kommer. De vet att det finns hur mycket fel som helst på det här rättssystemet. Och ingen av dem sagt ett jävla skit. Nej, det är ju konstigt. Hur kan det här sluta, tror jag? Ja, Gunilla von Platen, hon heter ju inte Gunilla von Platen egentligen. Utan hon är gift från Platen och heter då en Gunnel egentligen. En turkisk variant av det där. Och, eller Gunnel Anip då, bror eller syster med den här advokaten Anip som höll på med den här gängen då. Och det där, bara det att det blir så där, det är ju någonting som får en att tänka på så här, det kanske var riggat det där också. Och det här med Enkronchatt och det här. Mm. Vi sitter ju i alla fall ihop så. Men den som gjorde den här strategiska planeringen glömde att koordinera de här prylarna. Nej, det gjorde den inte. Inte det här heller, faktiskt. Helt säkert. Så det kommer att bli som det ska, och det kan inte bli på något annat vis heller. Det är också klart nu i det här läget. Jaha, Jack Posobiec, multiple sources, ja, eller många källor då, konfirmerar att Jill Biden har frågat om det här 25:e tillägget för att bli av med Kamala Harris. Och det är ju lite speciellt, får man nog säga. Alltså, det är ju lite speciellt, ja. Men det har med 20 januari att göra alltså. Och när då i så fall? Och på vilka grunder i det här? Kan det vara därför som Tulsi Gabbard är så noga med att inte nämna Kamala Harris nu just igår? Kanske vet hur det här ska spelas ut. Inte hålla på och dra upp Kamala Harris i ljuset av verkligheten. Utan låta Joe Biden ta hand om Kamala Harris. Mm. Eller Jill Biden då alltså. Jaha. Det 22:a tillägget då i det här är det ju då egentligen. Det är var någonting. Ja, det var inte 25. Det är 22, va? Jag tror inte hon gick på. Det är på CBX säger 25, men det är egentligen 22. Han säger fel. Och det passerades eller godkändes av kongressen 1947 och ratificerades av delstaterna då den 27 februari 51 alltså, och det 22 tillägget är vad som begränsar alltså en president för de här två mandatperioderna då. Men då kan det ju vara så också att det händer någonting som gör att det måste bli då ytterligare, eller det sitter inte ihop 4-4 på det här viset eller så. Men det kan vara så här också att det kan, man behöver kanske ta över någon gång då 2 år, men det måste vara mindre än exakt 2 år då. Som man tar över, annars får man bara 6 år. Om annars alltså. Så det måste vara mindre än 2 år. Då kan man ha 10, annars blir det 6. Och ja, vad ska vi säga?
det är inte så mycket att säga. Det står ju så redan innan. Det här är ju inte så gamla grejer heller, så det är ju som det är nu här. Faktiskt. Och att det här då kommer i precis i slutet eller eftermälet på andra världskriget, det är nog heller ingen riktig slump. Man kan ju säga så här att all den stund som man upptäckte då från den djupa statens sida att man hade någon i nacken och flåsade, eller i alla fall i ytterregionerna eller periferin, då lär man ju ha mottagit eller vidtagit mått och steg också för att motverka det här. Så. Och det lär man ju också kunna få ett stöd ifrån andra sidan också, som motverkar den djupa staten. De var ju knappast intresserade av, men de å andra sidan sprang runt och, inte runt och mörda folk på samma vidlyftiga sätt. Så ja, vem det är, ja, spelar kanske mindre roll. Nu är det som det är i alla fall. Jaha, 225 förlorar jobbet på elbilsbolaget. Och det var ju lite tråkigt kanske, det här med elbilarna faktiskt. Och det döende Saab där, och ja, det där är lite konstigt. Och det är ju lite tråkigt det där med naturlagar, eller tråkigt, de är ju som de är, men de är inte varken tråkiga eller roliga, de bara är. Utan... Och det här med möjligheten att lagra energi på olika sätt, då elektrisk energi, den är ju lite svårare att lagra i sin elektriska form, då, om man uttrycker det som så. Och ja, mekanisk energi, det är ju som det är med de här prylarna, alltså. Det får ju oftast lagras i någon annan form av, eller andra tillstånd och såna här saker. Hur kan det vara egentligen med de här elbilarna på så vis? En sak i alla fall helt säkert, som vi sa förra gången här, med magnetism, det kommer vi att få stifta mycket, mycket större bekantskap med. Så är det. Jaha, 23 000 röster försvann då. Eller, ja, det gjorde de inte, utan kom till istället. Och de kom från samma adress i Wisconsin. Och det är ju väldigt många röstande boende på samma adress i samma lägenhet, 23 000 stycken. Det är snudd på osnyggt. Och det är klart att nu är det ju inte skitkul, va? För de som försöker säga att det här var ingen valfusk. Det ser ju fullkomligt vansinnigt ut, helt enkelt. Det, ja... Det går inte så länge till. Det här, ja, det spricker en del av dagen i det här. Och det är liksom inte beroende på att det sitter trötta svenskar och inte vill lyssna. Och sitter här då med allehanda syndrom och så vidare. Det sker på annat håll. Och det som kommer att ske här, det är som jag sagt i åratal eller hela tiden då, att det här kommer att rulla in här. Och då handlar det om vilken förberedelsegrad vi har i den här befolkningen. Det är vad det handlar om. Hoppa från tionde våningen och landa på huvudet, det är sådär lite mindre bra, helt enkelt. Och det här är ju svårt naturligtvis att komma åt, det här med till exempel det bottniska handelstvånget. Det är fan, det sitter djupt alltså. Det är från 1350. Amerikas förenta stater bildades 1776. Det är liksom lite olika det här. Alltså kärlen går djupare här i Nord. Det är bara att konstatera det. Det är många hundra år det handlar om. Av envetet hjärntvättande från maktens sida. Och en mycket sån här gammal och då rolig, men i dagens läge jättebeklagansvärd alltså grej, det är ju den här av Yngve Gamlin och Beppe Wolgers och Lars Ekborg, där bunta ihop och slå ihjäl dem, va? Och ja, om det så gäller Stockholms jävlar eller de kärringar över 40 eller ner för någonting, va? Det där är tragiskt alltså, och då satt folk och gapskrattade åt sig själva utan att begripa det. Det är helt tragiskt. Och i det sammanhanget finns det en annan sån här, ja, vad ska man säga, monolog också av Roffe Bengtsson där. Och den handlar om ytlänningen. Och han drar ju på den mest nasala stockholmska där. Och det är, ja,
Vi svenskar är lite smarta, alltså. Och så vidare. Generösa. Givmilda. Ja, och det är inte heller något att skratta. Det är helt bedrövligt här. Men folk var inte på banan för 5 öre, alltså. De garvade. Oj, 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 vad roligt det var. Det var inte alls tragiskt. Faktiskt. Så. Jaha, vi har tagit upp lite med såna här bilder då på, ja, vad ska vi säga, det är lite någon prinsess Diana-variant och det är någon JFK-historia där och lite kul och såna här grejer. Och man kan väl kanske, ja, tycka vad man vill om det där, men det finns vissa delar av det här som är lite märkliga, så är det naturligtvis. Men å andra sidan spelar det inte så stor, de här personerna är ju inte på det viset kanske så avgörande, utan det är mer förloppen som har beskrivits på ett visst sätt som kanske kommer visa sig inte alls vara på det sättet. Sen om de personerna, de har ju inte gjort så, att säga, så mycket väsen av sig i sina roller som de personer de var i vart fall. Så det där kanske liksom, det är lite underordnat, eftersom det här handlar om folkbildning, det här handlar om att skapa en optik, det handlar om att skapa en dynamik, en rörelse i en viss given riktning. Så, men det är lite kuriosa i alla fall. Vi håller oss till vårt sätt att analysera det här, för vi sitter lite i en annan situation då. Vi har ju haft gäldstugor och sånt där fram på 1800-talet. Vi hade indelningsverket och snacka om indelningar liksom. Ja, fram till 1904, 1902 eller 1904 tror jag det var. Ja, och så vidare. Mm. Och då låg alltså Norrland nästan utanför där av det skälet också. De höll ju inte med soldatrotor och sådär i någon större omfattning på det viset. Det fanns för få människor helt enkelt. Och det kan man ju faktiskt fundera på om det, vad det berodde på då. Jaha, vi har ju massor med saker som är liksom med, ja, nästan i princip omvälvande då i det här. Och det kan man ju tycka är märkligt. När man hade för 10 år sedan, då hade man ingen alls. Då hade man inte ens annan året. Eller knappt sådär alltså. Och nu har vi vadå 40 stycken delningar på en dag med högre kaliber på förändringshastigheten. Det är en viss skillnad om man säger som sett över tid. Det är en viss utvecklingshastighetsförändring. Sådär, det kan man ju säga. Och nu kommer det ju, eller som jag brukar säga, jag brukar alltid prata om det så här. Att först går det för långsamt, man tycker att det går fortare och fortare och fortare. Och helt plötsligt så går det alldeles för fort. Och det är värsta jobbet att hänga med istället. Så är det. Och då måste man också tänka så här. Det är bättre att göra saker ordentligt i det här. Även om så att säga den vidare, eller den vidare överblicken eller det vidare perspektivet är naturligtvis alltid att föredra. Men man får inte liksom heller bara titta för lite. Det måste ju leda någonstans vidare också. Man måste kunna sätta sitt sammanhang helt enkelt. Man måste hinna tänka igenom den här informationen man får till sig. Det är viktigt som fan helt enkelt. Jaha, och vad ska vi säga? Det sägs i alla fall, och huruvida om det är sant eller inte då, så är det dags för en sån här Clinton Global Initiative vice ordförande där, som är någon form av advokat då. Och ja, han är då efterlyst sägs det då, men... Vi får väl se hur det är med den saken här. Och det handlar då om säkerheter i det här. Men en sak är helt säker. Att det är ju ganska rigorösa bestämmelser kring de här olika stiftelsernas verksamhet. Det finns ett givaransvar till exempel. Annars skulle ju alla bara tömma sina företag. Och så skulle man ge då stiftelsen några procent liksom på det här. Och så fick man tillbaka pengarna på en kickback då. Eller skickade någon annanstans till skatteparadis och så vidare. Ja, och där, och så kan man hålla på sig där och tramsa. Men det här måste ju trots allt vara så här, eller är trots allt så här, att det här har ju använts då av, inte bara för familjen Clinton, det har ju använts i alla möjliga sammanhang, de här ganska alltså vidlyftiga summorna som har flutit in i Clinton Foundation. Och ja, och de här pengarna måste ju naturligtvis ha rört sig på olika sätt och finansierat olika saker som helt säkert inte är sådär allt genom hedervärda.
Så är det också. Och det här kommer att ta en ände med förskräckelse för väldigt många människor som har varit inblandade i det här. Det är alldeles helt säkert, faktiskt. Och det är ju lite tråkigt för Postkodlotteriet om det skulle vara så att den här människan faktiskt har hållit på som det beskrivs då nu i olika medier. Men det återstår väl att se då, hur det är med det. Vi lär ju bli varse det. Och jaha, det är lite sådär Wisconsin då. De bestämmer sig att beställa den här utredningen. Och ja, det är pedagogisk effekt här. Det är lite som La Traviata-leken sådär. Den vilseförda betyder det i det här. Och ja, vad kan det bli av allt det här, tror jag? Kan någon ha tänkt igenom det här? Kan det vara så att de här delstaterna kommer fram till olika saker i precis just i ett tillfälle där det passar in med någonting annat som händer så här parallellt och samtidigt? Så sen kommer någonting tredje perspektiv också då på något vis. Och sen, vem vet om de här kanske kommer samverka, de här förloppen som har förevarit då ur de här olika perspektiven. Kan man tänka så överhuvudtaget? Kan en dator tänka så överhuvudtaget? En dator som har tillgång till preferenskartor eller samlat in metadata på hela befolkningen hur länge som helst. Mm. Det kan man ju säga. Man kan ju till och med säga så här. Den som har en mycket snabbare dator, den kan ju utan vidare bara stjäla allting som de andra kvantdatorerna har tillgång till. Ja, vad ska de säga? Ska de klaga? Vad ska de klaga hos från myndigheter? De får ju inte ha till med informationen ens. Är det läge att springa och gnöla över det då? Det tror jag knappast. Nej. Skulle Facebook klaga till exempel? Som numera ska heta Meta. Inte metadata utan Meta bara. När de ägnar sig åt att sälja metadata till höger och vänster. Eller sälja och sälja. Vem startade Facebook? Ja, det var ju inte Mark Zuckerberg. Så kan vi överens om. Alltså. Jaha, vi är på väg till ett mycket spännande och hektiskt sista kvartal, säger man från Evolution Gamings sida. Och det kan man ju bara hålla med om. Vinstlyftet för, ja, så att säga, Evolution var i linje med förväntningarna. Och det, vem vet, det här med spel eller online-spel och sådär, det är nog någonting som går en annorlunda framtid till mötes än vad det har varit, ja. Så. Det kan nog bli historiskt rent utav, skulle man kunna säga. Utan att vara överdrivande i någon större omfattning. Jaha, ansvariga på väg bort när kommissionens dom faller. Det gäller alltså idag, så presenterar Coronakommissionen nya slutsatser i det här då. Och det är så här, idag, fredag, presenterar Coronakommissionen nya slutsatser i sin utvärdering av Sveriges åtgärder. Samtidigt som flera av de ansvariga, Stefan Löfven, Johan Carlsson och Anders Tegnell, är på väg bort, skriver SvD då. Och statsvetaren Tommy Möller säger till tidningen att det är svårt att säga hur kommissionens slutsatser kommer att påverka Socialdemokraterna. Var regeringen senfärdig? Fattar man felaktiga beslut? Kan man visa det på ett tydligt sätt? Kan det bli svårt för dem inför valet? Och det finns en annan professor nu som har kommit med en utredning också. Och det kan man väl säga så här, den var väl knappast så där jävla smickrande för då den svenska statsförvaltningens vidkommande. Det vore väl synd att påstå. Det var inte så mycket beröm i den, helt enkelt. Noga räknat ingen alls. Det var rena jävla katastrofen, om man måste säga. Det var, beskrevs närmast som då statsmaktens avlivningsförsök på befolkningen. Vilket då kanske inte är riktigt så dramatiskt, och vi kanske inte håller det här. Men det är klart att det finns tvivelaktigheter, så är det ju. Mm. Det är klart att det finns. Men som sagt, om vi håller oss till hur ansvarsfrågan fördelas i olika sammanhang, så ja, då är det väl som det är. Det måste ju hur som helst beläggas först i alla fall. På någon strikt vetenskaplig grund, och det kan vi bara göra rättsligt i det här fallet och vilka effekter som är på det. Det har inte varit någon rättslig prövning av det här överhuvudtaget. Det är ju rena spekulationer vad egentligen de virologiska aspekterna är på det här. Det är liksom det finns ingen fast naturvetenskap i botten på det, alltså. Däremot finns det rätt mycket opinionsbildning, vilket fördunklar bilden för rätt många i olika sammanhang. Ja,
den här gamla fina Mark Milley då. Kinas test av hypersonisk robot är väldigt oroande, säger USAs försvarschef Mark Milley till Bloomberg. Testet rapporterades i oktober av Financial Times med hänvisning till källor, men förnekades senare av Kina som uppgav att det rörde sig om en rymdfarkost. Milley är dock övertygad om att det rörde sig om en hypersonisk robot och liknade vid när Sovjetunionen skickade upp satelliten Sputnik, vilket triggade rymdkapplöpningen under det kalla kriget. Jag vet inte om det är riktigt på samma nivå, men jag tycker att det är väldigt nära det. Det har all vår uppmärksamhet, säger han. Och vad säger han egentligen här? Vad säger han egentligen här? Det kan ju betyda flera saker här. Hur var det med den här rymdkapplöpningen egentligen? Ja, Stalin var ju död i alla fall. Det var han ju. Ja. Och Rosenberg hade ju smugglat över atombomben till dem. Så de hade fått kärnvapen. Ja, men... Ja, jo, så kan det ju ha varit. Eller kanske inte. Ja, men hur blir det då med det här då? Ja, vad är det han säger för något alltså? Jag vet inte om det är riktigt på samma nivå, men jag tycker det är väldigt nära det. Det har all vår uppmärksamhet, säger han. Ja. Ja, det var ju all hela jordens uppmärksamhet också. Mm. Ja, ja. Vem vet vad han tänkte på egentligen när han säger sådär. Mm. Jaha. FBI slog larm före skolattacken då. Och ja, en... Ja, vad ska jag säga? Alltså, det är helt otroligt egentligen. Det måste vara väldigt tydligt det här nu. Alltså, vi börjar med frågan om hur det ens kan komma sig att det är FBI som slår larm utan att svenska underrättelsetjänster agerar i saken. Alltså, det är ju jävla... Ja, det är ju speciellt alltså. Och att utifrån den här frågan då är Magnus inte så trovärdig. Norell som sitter och uttrycker så här, det är ju lite som det är helt enkelt. Och ja, föreställer sakkunnig i medierna då genom att ha forskat i ämne utan att ställa den frågan. Det säger bara vad det säger här alltså. Det kan inte vara så att det är FBI som gör det här. Hur vet de det liksom? I det här. Och vad gör våra egna underrättelsetjänster? Sover de på jobbet eller de jobbar inte ens? Eller vad fan beror det här på? Det ligger ju ett kardinalfel i det här. Och ingen ser det heller. Det blir ännu bättre alltså. Jag menar, och om det kommer fram att nu när det är FBI som hör av sig och i det här. Och sen blev det ju några jävla förklaringar om man trodde det var ett skämt och så vidare. Ja, men då ska ju liksom... Och förloppet inträffar som det gör och får de konsekvenser det fick. Ja, men vad är det för någonting? Vem är ansvarig för det då? Ja, men det står för fan i arbetsinstruktionen vad de ska göra. Fast de är skrivna med ett syfte, precis som alla utredningsdirektiv och sådana här grejer. Eller verksamhetsdirektiv. Men det här gäller att människor börjar förstå nu alltså. Det går inte bara att ta den enkla vägen hela tiden och tro att ja, det blir bra bara vi låter någon annan ta hand om det här. Det kommer inte att bli så alltså. Jaha. I USA har man börjat peka ut de som har stått för det här upplysningsarbetets tunga del då. I det här, det är 6 stycken. Eller 6 kammare på en revolver kan man ju säga också. Med avseende på Alec Baldwin och hans single action revolver som han hade där. Och det kan man ju säga vad det säger då i det här. Att det var just en single action. Den går alltså inte att trycka av utan att hanen är spänd. Då, så då kan man få den här slagstiftet att träffa botten på patronhylsan där. Men det går liksom inte att använda bara avtrycken. Så. Då är det en double action heter det då. Jaha. Och det är ju någonting som är lite... Ja... Folk måste också börja förstå att det går inte, det står mycket i tidningarna men det faller ofta på sådana här grejer. Alltså Alec Baldwin, han måste ha spänt upp hanen, alltså tryckt, den sitter ju så där alltså,
och dragit den bakåt och spänt upp den. Och sen skjutit. Och då är det ju jättesvårt att kalla det för ett vådaskott. Han råkar få tummen på hanen och spänna hanen. Sen råkar han trycka av jaha. Nej, alltså så är det inte. Det går liksom inte att göra så helt enkelt. Jag råkade spänna upp hanen och jag råkade komma åt avtryckaren. Jaha. Och så råkar du sikta på någon också då. Jaha. Och så råkar pistolen vara laddad. Jaha. Alltså så. Det blir mycket råkande här alltså. Så kan det inte vara. Det kan inte vara så. Nej. Och då slipper man ju mycket av de här spekulationerna. Och man förstår lite av det här helt enkelt. Och det är precis samma sak som det här med all kinetisk militärverksamhet. Det är samma sak med monetärmekaniken. Och så vidare. Förstår de här begreppen, inflation, deflation och så vidare. Ja, men om man inte förstår de här grejerna, då förstår man ju inte så mycket överhuvudtaget. Man har liksom ingen möjlighet. Man måste sätta sig in lite grann i grunderna först. Och inte börja högst upp och prata om lösningar och såna här grejer. Och sen inte kunna förstå vad det är längst ner. Det går inte. Man börjar bygga ett hus från grunden helt enkelt. I de här sammanhangen också. Jaha, forskning, fullvaccinerade som blir sjuka smittar sällan andra. Och då har man kommit på då att man kan ta in det här via, ja, säga så här istället. Han tar också upp att vaccin som tas via näsan exempelvis som nässpray troligen kan ge ännu bättre skydd mot att smitta andra. Och nu måste man tänka lite grann hur kroppen fungerar då. Och det här är ju sånt där som är samma sak här alltså. Här går det ju att sälja in vilken jävla skitdynga som helst till folk. Alltså precis som Alec Baldwin och pistolen alltså. Fattar man inte hur det är så att det går inte att trycka om en single action, då kan man ju hålla på och gaffla sig blå. Folk fattar ju inte, är det omöjliga i det där som beskrivs eller som Alec Baldwin påstår har skett då. Och det är samma sak det här med näsan, blodkärlen, virusets spridning. Det är precis samma sak. Man får tänka efter här nu. Hur kan det här möjligen sitta ihop? Hur kan det vara? Ja, och det är som sagt som det är med virus och så vidare i de här sammanhangen. Och ja, både ovaccinerade och vaccinerade som har covid-19 kan ha samma mängd virus i näsan, säger man då så här. Men nu är ju inte covid någon virus, säger man. Det har gjort att forskare ofta tolkar det som att båda grupperna kunnat sprida sjukdomen lika lätt och dessutom har de ingen testmetod för det här än. På det viset. Så. Det är ju trevligt. Och britterna gör en lite annorlunda pryl nu. De går ut på gatorna och protesterar då här med att man häller då narkotika i drinkarna. Det är ingen sådär unik företeelse i Storbritannien så tillvida, det förekommer på flera håll i andra länder kan man säga sådär. Och det är möjligtvis så att det här har uppmärksammats på från olika håll att det går till så. Och möjligtvis kan det vara så att även det, så att säga, Stockholmsbyråkratin finns inblandad i den typen av hantering i en eller annan omfattning. Eller rättare sagt inte till någon alls liten del. Så. Naturligtvis. Det är samma Stockholmsbyråkrati som på den gamla goda tiden höll på med handel mot Ostindien och smugglade in opiumkistor eller kistor med opium. Så, om vi säger. Allting går igen i tidens grums och mögel. Jaha, trevligt, trevligt. Vattenfalls jättevinst 42 miljarder kronor hittills i år. Och ja, enligt Vattenfall påverkar resultatet positivt av betydande engångseffekter, bland annat slutförd försäljning av elnätsverksamheten i Berlin som drog in en köpeskilling på 2,1 miljarder euro. Även dramatiken med
tidvis rekordhöga el- och gaspriser bidrog till lönlyftet då, även om de externa prisrörelserna dämpades av Vattenfalls prissäkringar. Ja, prissäkringarna mot att tjäna för mycket, de verkar ju originella, det får vi ju ge dem i alla fall. Så bara direkt så där. Och frågan var väl då om de sålde det här el, det var väl gratis att finnas på det, det var ingen sån där överföringsavgifter och sådär som man hålls med här i Sverige, det fanns inga sådana där och det var inga stora pengar i det heller. Nej. Men den typen av infrastruktur kanske, det skulle, varför var inte tyskarna intresserade av att ha den själva? Hur kom det att fick de tag i den där egentligen? Och det här vattenfallet där då, som alla här håller på att snacka om, är det någon allmännyttig verksamhet eller håller den på med utdelningar och sådär, de här pengarna också då? Eller? Vad fan menar de? Hur är det där egentligen? Och är det fullt med folk som tjänar med bonusar och sådär? Som får bonusar på kvartalsrapporter eller årsbasis eller vad? Hur fan är det här egentligen? Det kanske man ska tänka efter på. Titta efter på framförallt. Skaffa sig en uppfattning om. Det är nog bra. Det finns lite olika perspektiv som man oftast inte har tänkt på. I rätt många frågor faktiskt. Jaha, Stora Enso oslagbart i toppen. 9 år före tidsplanen. Ja, ena dagen är det ena och andra dagen är det andra. En slankan hit och en slankan dit och en slankan ner i diket. Och det är väl lite märkligt kanske att man ena dagen är utsatt då för typ gryningsräder och rassier och sådana här i konkurrenssammanhang och om kartellbildningar va. Och sen kommer man då, ja, in i det här då kan man ju säga vem fan, ja, vem är det som bestämmer i det där Stora Enso-bolaget till exempel? Och det var ju alldeles uppenbart tidigare, att det framgick i alla fall i veckan tidigare att, då, att det var någon form av finsk statsförvaltningsdel i alla fall. Och sen var det Wallenberg då. Det stod ju öppet i Dagens Industri. Och det där kanske är någonting, sån där speciell grej det här skulle man väl kunna säga. De har nämligen gjort så här att i Dagens Industri då verkar det vara så att det finns någon sån här liten grupp med företag då. En slags klimatbaserad materialsektor. Det liksom nästan ser ut som en kartell och där ingår ett antal bolag. Och det där är lite konstigt faktiskt och jag tycker att ni ska ta och sätta er in i den frågan. För det verkar precis som att nu är det någon som är ute efter någonting och vill säga någonting, bilda en optik, skapa opinion i en viss given utvecklingsriktning. Det verkar som man vill åt Investor kort sagt och familjen Wallenberg. Eller i vart fall göra befolkningen medveten om vad som har förevarit och varför det ser ut som det gör ur ett utvecklingsperspektiv. Det kan vi i alla fall hålla för helt säkert. Jaha, ovaccinerade i riksdagen uppmanas att ha andningsskydd. Och de skadar ju inte, det är jättebra. Och naturligtvis kommer jättemånga protestera i riksdagen mot det här och tycka att det kränker alla möjliga typer av mänskliga rättigheter. Eller också kommer ju inte göra det då. Det får vi ju se, eller det var lite retoriskt sagt sådär. Jaha, hackare har stulit 1 miljard från kryptovalutaplattform. Ja, det är ju jättehemligt det där med krypto, det går inte ens att spåra dem. Nej, så är det ju. Och som sagt, det här med vad värde är och så vidare. Det kommer att bli en rätt så stor fråga vad det lider nu. Och beroende av telekominfrastruktur är ju vad det är då. Hackar kommer över motsvarande 1,1 miljarder kronor i kryptovaluta tillgångar efter ett intrång hos bolaget Cream Finance, vars plattform medger att användare lånar och spekulerar i värde på kryptovaluta. Ja, så det är väl och de här roliga namnen i de här sammanhangen, de har inget opinionsbildningssyfte alls. Nej. Det är ju som det är. Och som sagt, många vill ha enkla, raka, korta uttryck bara. Inte tänka själva. Det är inte så bra nu, om vi säger som så. Det går inte att ha ett gäng fågelungar som sitter och gapar bara. De måste kunna fiska själva. Helt enkelt så är det så. Jaha.
Grön energi har liten del i världens postpandemiplan. Och ja, vad ska vi säga? Det ser väl nästan ut som klimat. Det skriver man i Omni då. Och ja, ländernas återhämtningsplaner, de ger inte mycket utrymme för det här med grön energi. Det är bara i Sverige som det hålls på det här viset. Det finns naturligtvis några klimatnevrotiker. Det finns i alla länder såklart. Men ja, det håller på att gå på arslet det här. Så det räcker. Och ja, Sverige får vi sätta upp priset på diesel till 1000 spänn liter då och så vidare. Får vi se om det hjälper helt enkelt. Det är väl så. Jaha, och när det gäller de här gröna passen då, diskrimineringspassen då, och då, jag vet inte vad man ska säga. Adolf Hitler har tydligen fått ett sånt där pass och det verkar ju lite konstigt och lite halvvärt att reflektera över. Och då kan ni med fördel följa de här kommentarerna under de här olika delningarna. Det brukar bli rätt bra då faktiskt. Och några är ju väldigt duktiga nu på att, så att säga, leda vidare tankarna. Det är ju viktigt. Så. Och sen hoppar det naturligtvis in och en och annan så att säga, liksom, lite mera nybörjaraktig i de sammanhangen. Men då får man ja, ha överseende med det helt enkelt och vänligt men bestämt förklara liksom, att det är nog mer trovärdigt så här. Det finns en möjlighet att det finns andra sätt att se på saker i alla fall. Så. Och det är där vi står. Vi står i det här, i det här folkbildningsprojektet med vår pedagogiska frågeställning som ska appliceras på omgivningen hela tiden. Och det här rör sig i en dynamik. Och då gäller det så att säga att ha ett anpassat ledarskap i det. För att lösa den här uppgiften, för att få en ökad form av medvetande hos allmänheten helt enkelt. Astronaut om klimatkris har aldrig sett något liknande, påstår då en astronaut som verkar vara väldigt medialt orienterad. Och det kan man väl säga är kanske lite sådär med avseende på vad den amerikanska generalen sa om Sputnik och rymdkapplöpningen och så vidare, vad som hände där och ja. Det hänger nog ihop, ja. Så kan vi säga. Det är helt säkert att det hänger ihop faktiskt. Mm. Det är lite underhållande med de här förhören som sker hela tiden i USA. Och ja, jag vet inte. Det kanske en del är ju spel för galleriet så att säga, för att få stilla blodtörsten hos människor också. Det är skönt att se Ted Cruz skälla ut den här liran då. Alltså, det är ju så, som ändå är jurist själv då. Och det går sämre för kartellerna när då vaklar för Nvidia. EU granskar uppköpet då och de här kartellerna är ju, det är ju liksom ryggraden i det här. Och det tillverkades någonting efter andra världskriget då för det här, just motverka IG Farben då, som heter antitrustlagarna. Och det infördes av den här jävla stollen Truman då. Och det blev ju som det blev, alltså, kan man säga. Det blev ju inte så bra, kan man säga, med hänsyn taget till var vi befinner oss idag. Va? Det tycks aldrig ha varit menat att fylla sin roll då, i förhållande till det syfte man uppgick i vart fall. Eller uppgav. Så kan man säga. Mm. Och nu gäller det alltså att hänga med, för nu går det djupare alltihop det här. Svenskarnas höga skulder oroar. Och ja, en intervju från Epoch Times med er käre undertecknad sittandes här i bild alltså. Och det var väl ett upplägg som jag inte hade förväntat mig skulle bli så här bra. Men där har vi alltså fått en professor emeritus från Handelshögskolan. Och dessutom sitter han alltså i den här kommittén för Riksbankens pris då till Alfred Nobels minne. Så det går liksom inte finare i det här landet. Så har vi dessutom en ledande figur inom Finansinspektionen då också. Så som då bjäfsar emot det jag påstår i de här sammanhangen. Och det kan man väl, ja som sagt, antingen har väl jag fel eller också har de fel. Det är ju vad som kommer visa sig där. Då är det så att säga, en av parterna kommer ju sitta rätt pyngligt till då rent trovärdighetsmässigt. Så kan man ju säga. Och jag kan väl för mitt del säga att jag begriper inte bättre än det jag säger så.
Jag begriper massa andra saker och mer också. Men än vad jag bara säger med ord sådär. Det gör jag naturligtvis. Men det känns ju som att när de säger att det där med skuldmättad är ett luddigt begrepp. Och så vidare. De håller sig med oss. Alltså, ja, vi får väl tacka helt enkelt. Vi tackar journalisten i fråga för den här insatsen. Det var väldigt bra gjort faktiskt. Och den kommer ju så att säga att sätta sin prägel på den delen av den totala debatten i det här. För om inte de har rätt som får anses som tämligen framstående i systemet, då är det rätt många andra som ska hålla näbben stängd alltså. Enligt deras sätt att se på deras egen hierarki. Va? Vem som begriper något och inte den högsta begriper mest. Alltså det är så de ser på saken. Mm. Ändå blir det tokigt. Faktiskt. Okay, då kan man säga så här. Då har vi så att säga, vunnit ena sidan på det här. Då ska, får väl de diskutera med varandra i 20 år och höra av sig sen då. Vem det är som ska föra talan för gänget. Eller hur fan tänker de? Ja, helt otroligt alltså. Det var naturligtvis lätt intryck av att det där har varit i säck innan det kom i påse då, om jag säger som så. Och ja, det är väl vackert så kan man säga. Fantastiskt bra helt enkelt. Ja, och så kommer Mogge in i bilden då. Och ja, det handlar om det svenska rättssystemet, grundlagar, författningar och till syvende och sist om svensk demokrati. Någonting som aldrig har funnits då. Regeringen vill att grundlagen ändras så att det blir möjligt att förbjuda deltagande i terroristorganisationer, skriver TT. Det är för att vi senare ska kunna besluta om särskilt deltagande brott då, säger Morgan då från en position som inte behöver befinna sig så högt över markytan. Och ja, föreningsfriheten i regeringsformen har tidigare satt hinder för det, och att grundlagen ska ändras krävs 2 beslut i riksdagen. Och som sagt, vi ska ta upp det här, och det finns en del skrivet också redan. Det har ju funnits professorer då som kanske är döda nu för din, men som har tyckt då liksom att det här är ett jävla märkligt rättssystem, precis som den här justitiekanslern tyckte då, att det var rätt så märkligt att vi har ett sämre system än Polen va? Helt enkelt. Och här kan man dra igenom lagarna hur som helst på ett par veckor. Det var inga problem. Och det här är någonting som ni måste faktiskt lägga lite energi på. Och vi, ja, vi kommer att portionera ut som vi tycker lagom delar i förhållande till vad de här jävla dårarna håller på med nu. Så, för att få lite stil på det här. Och det är ju liksom inte så många som sätter sig in i det. Det handlar jättemycket om språk alltså. Det handlar om ordens värdeladdning i det här. Signalvärdet hela tiden. Det är bra grejer att tänka på i det här. Jaha, ICA-vdn avböjer och kommenterar då uppköpsspekulationerna, och det har vi ju varit inne på, det här med ICA och vad som ska ske med det där. Det är ju liksom så att de käkar upp sig själva nu då. Och alla andra också då naturligtvis. Och det här går ju inte, det här är ju liksom en mega, det är ju inte, det är ett monopol på något vis. Men det här finns inom då någonting som heter ICA-handlarnas förbund då. Och det här är en grej som accelererade något fruktansvärt i slutet på 60- och 70-talet. Och det här blev något helt annat då. Det tog en jävla fart då. Och det var en fiffig lirare som gjorde det här. Och ja, vi har nämnt det i någon kommentar där. Och ja, som sagt, det är som det är, och då ska man inte tänka på sån här jävla trams som att han hade var 10:e graden frimur, och det hade inte ett skit med någonting att göra i det här, kan jag tala om, och så vidare och så vidare och så vidare. Alltså det där frimicklandet, det är så att säga, det gick ur tiden någonstans när industrialiseringen kom in i bilden och det här gamla skråväsendet upphörde, tyngden i det. Sen finns det fortfarande kvar då i vissa sammanhang. Så det är klart att det finns en annan frimicklare som håller på juristbänkarna. Va? Så är det naturligtvis. Så det är liksom en och annan militär och präst som håller på i tempel, herreorden och så vidare. Det är också så. Men där kan man ju säga att det är ju liksom inte de salta grabbarna. Alltså. Det är ju inte det. Vilket i och för sig också är nackdel i den meningen att det är oftast de som inte är så benägna heller att... Ja, behandla, med tiden behandla folk schysst då så att säga. Utan det är ju de som har varit lite sådär undanknuffade och vill ge igen på omgivningen. De kan ju gärna ta revansch den vägen, så kan det också vara. Och är lätt att fånga hållhaks business och sådär. Men då är ju liksom så att säga,
Ja, ofta kan man ju säga då att då är det tvärtom istället. Att det är liksom inte frimicklarna som är problemet. Det är deltagarna som är problemet. Och de är lätta att fånga med hållagsbusiness. Och man kan använda dem, det här frimicklandet som någon jävla fångstredskap då. Såna. Det är tvärtom liksom. Och ja, det är verktyg alltså. Så. Åt andra hållet i förhållande till vad människor i allmänhet förstår. Och då, jag kan säga, jag känner flera stycken, som, nu är några många döda också, men, som har just liksom, har varit rätt så högt upp i de här strukturerna. Och det är ju liksom, de är inte... Det... Ja, nej, helt enkelt. De dricker inte så mycket barnblod som folk många vill tro alltså. Ja, och vem är det som kan tänka sig att odla den typen av myter? Ja, det är väl ungefär samma intressen som är intresserade av Rock, eller Rothschild styr, tillsammans med Soros styr världen. Men det, ja visst. Hur som helst, dagligvarubolaget ICA avböjer att kommentera de här spekulationerna och marknadsskvallret då om att bolaget skulle vara ett attraktivt mål för ett uppköp eller en sammanslagning som tidigare dök upp i medierna. Vi har sett ryktena men vi kommenterar aldrig på rykten, säger ICAs vd. Per Strömberg vid torsdagens presskonferens. Och ja, jag vet inte. Det kommer att bli påverkan för ICA. Det är ju liksom inget snack. Det kan inte se ut på det här viset. Och ja, de vill ju ha sitt kvar och samhället i övrigt inte bekänt av den typen av struktur som kan prissätta och behandla marknaden på det viset som är. Faktiskt. Och ja, som sagt, det var väl pådrag på Axfood där och det måste det väl vara för balansens skull i det här spelet. Europeiska parlamentet kommer att kräva att man har covidpass om man ska komma in i salen där då. Och det är ju perfekt så här i tiden. Då kommer det naturligtvis upp, är det här bra eller inte? Det kommer ju säga en del om hur andra länder förhåller sig till det här och i så fall bryter ju de mot vad som är då EU-rätten då. Och det är kanske inte så bra för EU om de gör det. Så det blir liksom pest eller kolera då. I det här. Faktiskt. Ja, det är ju lite intressant då sådär. Betongkartellen börjar spricka samtidigt och det är stopp för kalkbrytning på Gotland på måndag. Och det handlar om att riva de här jävla kartellbildningarna och strukturerna hela tiden. Och det är samma tider hela tiden. Det här går igen. Vi är nu egentligen tillbaka till precis i slutet efter andra världskriget där. Där det här börjar accelerera framåt med alltihopa. Vindkraftverk, transport, välte i diket, bärgare på väg från Göteborg igår. Och det var väl lite speciellt kanske. Sådär. Det går inte så bra för vindkraftverken. Trillar de inte i havet så trillar de i diket. Så. Det verkar vara mycket sånt nu. Kan det finnas en tanke kanske? Jaha. Och att jämställa då Sovjetunionen med Hitlers Nazityskland ska bli straffbart enligt förslag då i den ryska duman. Och det kan man ju tycka är lite, ja, kanske... Men det finns naturligtvis en tanke bakom det här. Vi måste göra upp med vår historia och där ingår de här delarna. Både Sovjetunionen, som vi har pratat om idag då i den delen, och där ingår inte minst Tyskland och då IG Farben och Hitler och det här. Mm. Det gäller att få ihop det här, men ni ser att vi hamnar hela tiden tillbaka i samma. Och då återigen de här tre föreläsningarna som ligger på nätet där. Eller fyra är de väl numera till och men de tre stora där i alla fall, så det är bra att sätta sig in i det där helt enkelt. Be vänner och bekanta göra det. Det är ju långt, men det är nödvändigt helt enkelt. Det går inte att förstå mycket om man inte lär sig mycket. Så. Ja, det kan bli kriminellt att återanvända eget avfall då, när man tycker att det här ska bli en kommunal angelägenhet och det här blir jättesvårt för McDonald's exempel och så vidare. Och
Men frågan är ju någonstans där, vad är samhället i det här då? Vad ska vara grunden för samhället? Vad ska det vara för någonting? Ska det vara enskild nyttomaximering? Ska det vara allmännas bästa? Allmänna nyttan liksom? Vilket ska det vara? Vilket ska verka ledande framför annat? Det där är ju lite speciellt. Det får man ju säga. Helt enkelt. Fundera på det. Och ja, jag vet inte. När det gäller Kamala Harris så... Det där är ju som det är. Hon åker väl ur då. Och det måste väl kära underlivsporslinet sköta om då. Och sen så åker väl han ur då. På det 25:e. Henne kan de väl knappast ha på det här sinnessjukdomsgrejen. Det vet vi inte i och för sig naturligtvis. Men... Ja. Men någon har ju tänkt till här. Och nu tycks ju allt fler öppet vara medvetna om det här med att det är ju för fan den 20 januari som är liksom. Och självklart måste det ha varit så hela tiden. Jag menar, ska han sitta kvar? Han behöver... Det är ju 6 år det handlar om och det kan, annars hade det inte blivit. Han har maximalt... Han har ju suttit 4. Så skulle han kliva på innan i så fall nu? Ja, då skulle han inte kunna ställa upp i... Skulle han kliva på innan den 20 januari, då kan han inte ställa upp i valet 2024. Så kan man uttrycka det. Skulle inte kvantatorerna ha fattat det? Glömde de att stoppa in en parameter verkligen? Är det trovärdigt? Nej, det är inte trovärdigt. Kom igen nu. Så, nu är det helg. Snart. Jaha, och såklart, vi ska ha så mycket mångfald så att politisk segregering kan undvikas. Techjättarna bildar koalition för mångfald. Och jag vet inte, det där börjar ju bli liksom hur löjligt som helst. Och ingenting annat. Vi har ingenting att tillägga snart i de här sammanhangen. Vi vet hur strukturen ser ut kontrollmässigt, vem som kontrollerar vad och vad som är nödvändigt i det. De behöver telekominfrastruktur, det börjar där liksom. Och sen är det, och de här Apple, Cisco, Google, LinkedIn och så vidare. Ja, de betalar. Och ingenting annat. Och så är det. Och det amerikanska justitiedepartementet har ju dragit åt lite på Ericsson eftersom de har gjort förbrytelser i de sammanhangen. Joe Biden presenterade det här sparpaketet, eller vad säger man, investeringspaketet för infrastruktur värt 1750 miljarder dollar. Och han har ett tämligt oenigt demokratiskt parti. Inte i ryggen alltså, utan att tas med helt enkelt. När han drar iväg på klimatmötet. Det blir alltså turbulent. Som fan då fram till 20 januari när det låter så här. Och ja, det här, han säger ju att det här stora då infrastrukturpaketet då ska är till för att läka den amerikanska själen. Det kan man ju säga när han säger så med hänsyn taget till vad han har gjort i förhållande till vad han har sagt. Det är ju lite turbulent. Det är helt säkert att det blir det. Ja. Och då, annars skulle han ju be frun hålla käften då annars. Och för det där kan man säga i turbulent i alla fall och säga att det är dags att sparka då vicepresidenten. Det kan man ju säga. Det verkar inte så taktiskt. Ja. Och den norska hälsoministern kommer att ta verktygen i anspråk då som behövs helt enkelt för att stoppa den här smittspridningen då naturligtvis. Och Sverige måste väl stänga gränsen om det sprider sig så in i helvete i Norge. Eller är det teater för optiken, för opinionsbildningen, för den kommande informationen ska vara möjlig att ta emot och så vidare. Kan det vara så? Eller rätt sagt, hur fan kan det vara på något annat sätt? Ingen har tänkt, ingen planerar, ingen begriper, ingen förstår. Alla är bara dumma i huvudet och själv är man smartast på jorden. Ja, så kan det vara. Ibland. Sätt stopp för bankskatten, det tjänar alla på. Okej, alla tjänar verkligen på det. Och ja, stackars Magdalena. Det är synd om henne i mellanvarven, tycker jag. Tycker jag faktiskt. Hon mår inte jättebra, ser ut som faktiskt. Sådär. Men hon får fatta sina beslut. Det är
Så hon får bära konsekvenserna i alla fall. Jag har tonvis med droger i Asiens största tillslag och man har bara blyga 55 miljoner metamfetaminpiller och 1,5 ton kristallint pulver då i samma sak då. Ingenting alltså. Men det är fantastiskt vad de helt plötsligt har underrättsunderlag för att göra. Det har de inte haft tidigare. Vad fan har det blivit så här för? Konstigt, konstigt, konstigt. Jaha. Ja, Kina ska inte minska utsläppen förrän 2030, säger man då. Och då får väl vi höja dieselpriset till 6000 spänn och sänka motor, eller hastigheterna till 30 km i timmen då. Eftersom vi är mycket större utsläppare av de här så kallade gaserna än vad Kina är. Eller? Ja, det börjar ju bli lite som det är nu här. Men ni är jättebra på att hänga med på det här. Och det, som belöning för att ni är så bra på det här så har faktiskt svenska försvaret fått tillstånd att köpa Saabs Global Eye. Så de förvisso har betalat utvecklingskostnaderna för och dessutom har hållit på med socialt understöd till i sedan evinnerliga tider. Alltså Saab, det är svenska aeroplanaktiebolaget. Det är den där med den tidigare logotypen där med en tysk junkerbombare framifrån. Alltså bombplan som Sverige tillverkade på licens från 1936 åt Tyskland som inte fick tillverka sådana här plan då. För det stred mot Versailles-traktatet. Mm-hmm. Men det är ingenting som spelar roll. Nej, nej, men det kanske visar sig spela roll. Vem vet, vem vet, vem vet. Ja. Som sagt, det lär bli en jul att minnas i år när seraferna gråter. Alltså det är en sorts änglar va. Och det lär bli en jul att minnas, sa väl Emils mamma, eller hur det var, när Guds änglar gråter. Och seraferna var just Guds änglar också. Sådär, och ja, det är ju lite serafimiskt helt enkelt. Så är det. Och ja, vad ska vi säga, många tycker naturligtvis och ser att det är stora saker som händer och det här med att byta företagsnamn till Meta som Facebook gör då. Och det är väl inte så att man lägger om funktionerna i någon stor omfattning på det viset, utan det handlar ju om att visa vad det här är för någonting och vilka konsekvenser som blir för det här sen, det är ju naturligtvis en annan fråga. Och med avseende på de rättsliga påföljder och så som ligger i pipen för Facebook, eller Meta då, metadata, som man har spritt över hela planeten, då, ja, då är det som det är. Och vem vet alltså, det här med de här servrarna och deras belägenhet och amerikanska bolag och den jurisdiktionen ser ut egentligen. Vem har egentligen tillgång till det där och varför? Hur kommer det här sig egentligen? Hur ser det här nätverket bakom när det här metadata flyr? Hur ser det ut egentligen? Kan underrättstjänsten användning av sånt där? Eller rättare sagt, är det någon som tror att inte de här där metadatan hamnar hos underrättelsetjänsterna också är minst alltså? Och kanske främst naturligtvis, men så. Ja, och som sagt, det är vad det är nu, det här med att köpa det här Global Eye. Det är ju liksom en sån här nu måste fan befolkningen rycka upp så här alltså. Det är ju en översignalering som heter duga om man läser den där artikeln ifrån SVT. SVT går ju på högvarv nu alltså. De sitter väl och gråter där inne och så stacklet blir bara snävare och snävare runt halsen. Och de kan inte göra någonting åt saken. Och då kommer det alltså. SCB hotar alltså efter skattebeskedet alltså. Vad det skulle innebära om vi drev banken. Vad skulle det innebära om vi drev banken från Danmark? Alltså SCB hotar att flytta. Ja, regeringens beslut att gå vidare med bankskatter väcker inte bara ilska bland storbanken utan även frågan om var smärtgränsen går för att stanna. Jag tycker det är en jäkligt bra fråga, säger SCBs finanschef Masi Yazdi till DI. Och det kan man ju kanske tycka. Och vi andra tycker väl jaså, tycker du det? Jaha. Vi tycker att ni gör en jävla fin insats för en land genom historien sådär alltså. Faktiskt. Eller kanske inte så va.
Och naturligtvis, vi tog upp en sån här, eller vi fick till oss en sån här liten, den konfidentiella listan om alla som var närvarande på 2020 års World Economic Forum i Davos där. Och det där är väl lite sådär speciellt, kanske. Vilka som finns där och vilka som är ständiga medlemmar och så vidare. Och så har man en hel lista, en sökbar lista och så vidare. Var det några lirare som man skulle behöva? Varför då och så vidare? I det där. Men man kan säga att de som är där är alla säkert på den ena eller andra sidan staketet i alla fall, det är det. Och den övervägande delen är garanterat på fel sida om staketet för vårt vidkommande. Så är det också. Men några stycken är säkert på samma sida som vi är på den. För det, dummare är de inte. Så det är nog så att man har talat om en massa saker där. Och för att det här är ju normalt sett en sån implementerings... struktur eller organisation för att implementera vad som måste ske då. Det är ju den typen av människor som är där då. Typ politiker, banktoppar och så vidare. Som ska förstå hur det geopolitiska spelet, stora spelet eller långa spelet ska se ut, de breda penseldragen så. Och då ska de så att säga implementeras i deras något klenare hjärnor än de som har då tillgång till en massa stora kvantatorer och så vidare. Så där. Ja. Vädjan till världens rika, agera, skänk vaccin då. Nu vill då, ja, 160 länder då är världsledare och president och premiärminister har skrivit på en lista, 160 stycken då. Och att vi ska skänka en massa vaccin till då tredje världen. Och vad det där är för någonting, det kan ju vara allt ifrån att man ska göra sig av med det här vaccinet nu bara sådär. Och man behöver inte ens injicera den, det kommer inte bli några mediepådrag för att ingenting händer överhuvudtaget där nere. Det här är ju någonting som... Vädjan är ju ställd här. Det är inte de som har ställt en vädjan till omvärlden för att de vill ha att checka vaccinet. De känner ju liksom till det här med att de är utsatta för en massa experiment genom århundraden av det här jävla kemikaliegänget. Det är liksom inga nyheter. Rätt många människor i Afrika är den uppfattningen att man ska helst inte ta så mycket kemikalier i kroppen från den här exploaterande sidan. Det har visat sig vara tämligen ofördelaktigt mellan varven. Det sitter nog i ryggmärgen på rätt många skulle jag vilja påstå. Faktiskt. Jaha, utrustning från Saab i fabriken i Trollhättan på auktion då. Och man får väl fundera liksom vad det är som händer här med det här Saab. Och det är det ena och det andra. Faktiskt. Och är den här krigsmaterialindustrin, är den bra att ha den? Till någonting. Och ska man ha en krigsmaterialindustri, vilket syfte ska den ha då? Faktiskt. Det kan man ju fråga sig. Jaha, det återskapar en omtalad intervjun med Diana Spencer då, eller prinsessan Diana. Och ja, det var väl en otroligt massa kontextuella sammanhang som finns i det här och med Netflix och så vidare. Och ja, vad ska vi säga? Det kommer fram. Det kommer i ljuset från verkligheten. Men försök att väga ihop så mycket. Försök titta ut istället. Upphöj blicken. Det lättaste sättet att se runt hörnet är som sagt att titta på hörnen uppifrån. Fågelperspektiv. Det är mycket, mycket enklare att se runt hörnet därifrån. Än om man står på gatan på ena eller andra sidan. Så. Det måste man tänka på nu. Faktiskt. Och ja, vi har en... del att stå i faktiskt. Det här Olympus och kameror är ju en annan fråga och det har ju utsatts för hackerattacker tidigare. Man får försöka lägga ihop det där. Vad är det för någonting? Varför blir det så där? Faktiskt. Det är roligt när det bara är frågor, inte en enda utveckling nästan. Ja, några stycken. Så det är bra i alla fall. Och det är dags för det nu. Vi har kommit så långt att, ja, nu ska det räcka med ansatsen snart. Och då, här slår insatsstyrkan till mot misstänkta vaccinförfalskare, ja, ska man säga. Och i Ukraina, där förfalskar man vaccinbevis då, eller ja, vaxpass och sånt där då. Och för en tusenlapp kan man få en läkare markera sig som vaccinerad i nationella vaccinregistret. Erbjudandet spreds
spred en man i staden Sumy i norra Ukraina enligt landets riksåklagare. Och det pågår hundratals utredningar angående förfalskade vaccin- och PCR-testbevisen i landet. Och vad ska man säga? Finns det enskild nyttovaccinering inblandad i de här sammanhangen, så kommer det alltid att förekomma sånt. Det kommer alltid finnas människor som är villiga att kliva över för att få sin egen nytta gynnad, helt enkelt. Facebook byter alltså företagsnamn till Meta, och vad ska jag säga, det, börjar man tänka i det där, så kan man tänka på kvantdatorer och metadata då naturligtvis, och så tänker man på strategisk planering då, så tänker man optikskapande då, och sen tänker man på överenskommelsen med Department of Justice, alltså eller justitiedepartementet amerikanska där. Och sen får man väl försöka lista ut vad det här är för någonting, och då kan man väl tänka sig så här, om man tänker på de sakerna först, kan man tänka sig så här: för 3 år sedan medgav Facebook att man användes för att underblåsa våldsam, alltså för 3 år sedan medgav Facebook att man användes för att underblåsa våldsamheterna i en Myanmar som ledde till ett folkmord, alltså en gång till då. För 3 år sedan medgav Facebook att man användes, alltså någon använde, vem? Vem var det? Ja, Facebook, om de var så missnöjda med det där då. Ja, men då hade de bara kunnat säga till den som har hand om telekominfrastruktur, men vi blir utnyttjade här. Det här kan ju inte bli helt fel. Men det hände inte. Det gjorde ju inte det. Ja, ja. Tiotusentals läckta dokument som visar, eller visar även hur företag var medvetna om att man har orsakat polariseringar i flera länder. Man ska bland annat ha känt till stormningen av amerikanska kongressen enligt Washington Post. Facebook själva menar att dokumenten i ett försök till svartmåla företag. Namnbytet görs alltså efter kritik från flera håll. Och nu har ju vi svenskar den fördelen att vi vet vad vi ska. Det är samma. Och även om vi inte tror det, så kan vi börja med, för där har det ju varit så många gånger i alla fall. Vi har ju knappt sett en enda gång då det inte har varit dem eller där. Så vi tar väl den som utgångspunkt då istället. Och så ser vi om det kan vara där. Och kommer vi fram så vi ser att det kan vara där och det kan vara dem. Ja, då letar vi vidare tills dess att vi är säkra på att det är dem. Så att vi har saklig grund för det vi uttrycker i det här. Och naturligtvis så säger, de kommer inte att erkänna. Så är det ju inte. Det händer ju inte. Och speciellt inte i det här. Därför att det går inte ut på att de ska erkänna någonting heller. Det här går ut på att folkbilda helt enkelt. Så det kommer inga erkännare. För det är ingen som är förtjänt av det. Att de erkänner och säger att de har gjort fel. Ja, och allting skulle rulla på. Nej, det går ju inte. För det här systemet är skuldmättande. Och kan inte rulla på. Så det går i alla fall inte. Så det är inget sånt alternativ överhuvudtaget. Ja, och den förra albanska presidenten stämmer då utrikesminister Blinken för då förtal. Och ja, det här gäller då i eller så att säga, sammankopplingar med Soros. Så då kan vi säga så här, när det gäller Albanien så var det så här då. Där kan vi nu få ett svar då i alla fall. Och då har det ju att göra med det här med Soros. Som skickar ett mejl till Hillary Clinton där han säger till då Hillary Clinton att skicka Carl Bildt till Albanien. Jag menar, Hillary Clinton har ingen aning om någonting. Det är ju Carl Bildt som bestämmer där, alltså över Soros och Hillary Clinton i den meningen. Eller rättare sagt på uppdrag av husse då, så sker det där. Det är så det ser ut. Ja, och det är ju vad det är nu helt enkelt. Det här, och det är jättetydligt helt enkelt. Och här på lite lägre svensk nivå så har dansföreningen inför vaccinationskrav här. Och det är ju lite sådär speciellt. Vad ska jag säga? Det är som lite halv... Ja, det är tragiskt egentligen att nivån är på det. Dansföreningen Dans för alla inför då vaccinationskrav. Och jag vet inte... Ja... Jo, man får väl le lite. Sådär, ja. Ja, och man menar nu i samband med det här att man börjar då skruva åt på internet, eller internetoperatörerna på det sättet, de där ISP-erna då, ja,
Det är inte där man skruvar åt, utan det är på plattformarna så där först. Och sen så ligger ISP-erna under det, men under ISP-erna ligger ju telekominfrastrukturen. Så man är fortfarande några steg upp i alla fall. Eller i alla fall två. Och en professor då tycker att risken är att allt av värde försvinner från ämnet. Och sen en lösning på det här, det är ju ja, att man kan ju kanske sluta med de här anonyma identiteterna. Så. Man måste ha liksom en öppen identitet. Så att man kan få till straffrättsliga påföljder för de som begår övergrepp mot gällande lagstiftning. Så. Det kan vara ett sätt. Ett annat sätt är att göra det här till någon form av internationell angelägenhet under en gemensam kontroll då. Till exempel. Men hur som helst så är ju lösningen innehåller ju sådana faktorer som innebär öppenhet och transparens. Inte det omvända. Det är ju så. Och immaterialrättsligt skit, nu vet ju inte vi exakt hur länge den där jävla sagan lever kvar, men ja, den kommer ju börja fasas ut tämligen snart alltså. Och det har vi ju sett exempel på nu här. Det finns alltså olika sätt att lösa det där på. Och någonting konstigt har i högsta domstolens bedömningar. Och ja, som sagt, högsta domstolen är vad den är. Precis som all annan Stockholmsbyråkrati. Tro inget annat. Man har inte missat den detaljen om man säger som så. Ni minns vilket arbete det lades ner i USA av Donald Trump och hans administration. Att hantera den högsta domstolen och hur det ändå inte räckte till, eller det gjorde ju det, för det skulle ju exponeras så, men inte i någon sån där gängse mening att man tror det ska bli klart på en gång alltså. Då räckte det ju ingenstans, men det var inte det som var meningen, utan det är ju det här då du menar. Ja, Joe Biden måste få sitta där han sitter. Helt enkelt. Mm. Det är som det. Fram till den 20 januari då. Då han kan försvinna därifrån. Och sen får vi se hur det här exakt ser ut med dagarna sen. Och det kan ju vara lite spännande. För då är det i alla fall 2 år och några dagar. Eller är det 1 år och 364 dagar som ska vara. Eller är det 2 år och... Ja. Jag är inte säker på när konstitutionen föreskriver det. Men det lär ju de ha koll på, med sig som så. Men hur som helst, den 20 januari som gäller. I så motto. Jaha. Finansinspektionen har själv bröstit mot en massa regler. Och det är väl inget sådär jättekonstigt. Vi får väl säga, det var väl trevligt att vi fick en sån här finansinspektionsgubbe mot oss i den här artikeln då, som var ifrån Epoch Times. Det var ju lite trevligt tycker jag. Och ja, sådär. De är ju vad de är, de här strukturerna. Och vi har ju konstaterat många gånger att det är ju helt allt ifrån den här adoptionsbyrån och så vidare. Och när SVT går upp och säger så här att familjen är redo att sälja sin son för sin överlevnad i Afghanistan där, då kan man ju faktiskt säga så här, att skaffa barn för försäljning på en marknad nära dig snart alltså. Och ungefär på den bogen är det här nu. Det kommer inte att... Vi kommer inte komma undan som land. Alltså ju mindre vi förstår det, så jävligare kommer det bli helt enkelt. Och ingen kommer att hjälpa oss att förstå det åt oss. Alltså, det kommer vi få göra själva hur som helst. Alltså. Och ja, vi har ju det klimat vi har. Det är det vi har att arbeta med. Och det måste vi arbeta utifrån. Alltså, i och med det då. Jaha, förseningsavgifter förbjuds då. Och det kan slå mot betalbolagen som Klarna till exempel. Och vem vet, kanske Klarna måste förstatligas vad det lider. Det kan ju vara så. En del saker som måste finnas för samhällsnyttan, de måste finnas för samhällsnyttan. Så. Mm. Så är det också. Och
Joe Biden, han har börjat med ett överspel som heter Duga, så han tycker att han ska ge då illegala immigranter $450,000 per person, alltså. Det är ju lite over the top, va? Tyvärr är det lite elakt att göra på det här viset som någon har gjort här. För det är inte, Joe Biden är inte så dum egentligen, men får man tänka på vad han gör och på vems uppdrag eller varför. Och, men man kan säga så här, det där är ju lite taskigt på folk. Det är ju lite, ja, fräckt då liksom. För de är inte, det är ju så att alla som röstar på Joe Biden är ju inte planetens smartaste människor då på det viset. Men det är ju rätt många av dem som kommer tycka, som har dåligt med pengar och så här, befinner sig i en pressad social situation. Att de kommer tycka att det är ganska dåligt att man ska ge illegala invandrare $450,000 per skalle liksom. Det kan ju möjligtvis tänkas medföra några negativa opinionsbildningseffekter, kanske. Precis alltså. Och det ska man inte underskatta att man har insett då, så att säga. Jaha, och sen har Carnegie ett nytt noteringsfiasko, och det är väl inte så mycket att säga om Carnegie. Vi har pratat om Carnegie så många gånger i olika sammanhang, så att det är ju, sitter ju ihop med gamla ostinska kompanier och såna här grejer, och det sitter ihop med svensk narkotikapolitik, och det sitter ihop med prissättningen på narkotika då, framförallt Carnegie-institutet sitter ihop med Nils Beijer och svenska narkotikapolitikens fader och så vidare och så vidare och så vidare. Hans döttrar håller på med diagnoser och så vidare och så vidare. Det är samma gamla vanliga soppa hela tiden. Jaha, Säpo-operation pågick under natten och Palme mördades. Kommer helt plötsligt sådär lite nu. Och ja, som sagt, det här ska upp. Det kommer upp och sen kommer avgörande pusselbitar i de här sammanhangen. Jag känner på mig på något vis att det här just med att Säpo har en operation som pågick och att Estonia ligger där hon ligger med hål i, kommer liksom flyta ihop på något vis. Vem vet vad en folkpartistisk valberedning kan vara. Sådär. Ja, Al-Qaida-fånge vittnar om övergrepp i CIA:s läger och de här olika, ja, black sitesen och så vidare sådär. Och den här Khan i fråga här, han är inte Khan alltså, utan K-H-A-N, Khan, har samarbetat utredningar mot flera män som kopplas till terrordåden den 11 september. Och det är naturligtvis oerhört speciellt. Och där får man tänka till lite, vilka var som satt där inne då? På vad de blev torterade för? Man kan säga så där att det, som så här, att det där är informationsspridningsbegränsning big time, är det där. Detsamma gäller de här som har suttit då, som är ute nu, som blev ledning i Afghanistan. Man kan säga att man har tidigare sett, försökt se till att det inte ska läcka information på olika sätt. Sverige var inblandad, Bromma, Anna Lindh. Så någonting har med det att göra. Århundradets jävla underdrift. Så. Och förbluffande utveckling i Kina oroar USAs försvar. Så kommer vi tillbaka till den här jävla militärindustrin. Och takten i... Det ska vi inte alls... Så ska vi göra istället. Så gör vi. Mycket bättre. Kanske är det inte militär, strategisk och taktisk operativ förmåga som är det militärindustriella komplexets främsta målsättning. Nej, just precis. Det är det ju inte. Utan deras främsta målsättning är gynnandet av sin egen nytta, sin egen vinstmaximering. Så det kommer alltid att vara så. Ett land som håller sig med alltså privata vapenindustrier som kan sälja till flera parter. Jag menar, hur jävla dum i huvudet kan man vara liksom? Och tro att de inte kommer sälja ritningarna också. Och så säga att det har läckt spionvägen. Och så blir landet tvungen att köpa nya. Och sen håller den på och trissar sida till sida till sida så här. Jävlar vad konstigt. Fan, det var underligt.
Och den där jävla Global Eye är dessutom kompatibel med hela NATO-systemet. Men det var fan vad konstigt. Vilka idioter, de är just dyra alla deras system också. Och så får lilla svenska aeroplanaktiebolaget där liksom, får de fingrarna på prylarna liksom. Fan också. Ja, ja. Tack till Kinas militära utveckling är förbluffande, det säger USA så avgående vice försvarschef John Hyten apropå Kinas test av en hypersonisk robot enligt CNN. Han lämnade därmed försvarsminister Lloyd Austins budskap om att Kina är ett tilltagande hot medan Ryssland alltjämt är det största hotet. Att kalla Kina för ett tilltagande hot är en användbar term eftersom Kina, takten i Kinas militära utveckling är förbluffande. Takten de rör sig i och den bana de befinner sig i på betyder att de kommer att gå förbi Ryssland och USA om vi inte gör någonting för att ändra på det. Så Hyten anser vidare att även USA har medel för en snabb militär utveckling men att försvarsdepartementet är otroligt byråkratiskt och långsamt. Ja, det blir ju så om alla ska ha sin del av kakan. Och det blir bara korruption. Då kan man säga så. Då är det är inte frågan om någon sån där operativ, strategisk eller taktisk förmåga. Det är inte det som är grejen. Det kan ta all tiden vill. Det andra, det är ju som inte syftet med verksamheten överhuvudtaget. Och när man kommer fram till det då kommer man också fram till att det behövs ju kanske inte någonting alls helt enkelt. Ja, rekordkvartal för Lundin Energy, om man vill alltså höja utdelningen, en opinionsbildningsmässig fullträff med andra ord alltså. Och i Wisconsin så håller sheriffen nu presskonferenser i uniform och talar att det var liksom inte bara några vallagar som bröts här utan här valet var rena rasslet alltså. Ett moras alltså. Mm. Men svenska medier, nej. Ja, och det blir så. Det måste bli så, ursäkta. Jaha, de har dessutom haft massa olika varianter på det här och de har lämnat över det till statsåklagaren där nu som ska ta tag i den frågan. Och ja, jag vet inte, det är ju så in i helvete med dumma saker nu i USA. Så det är ju liksom bara att sitta och titta. Jag menar, det är givet vad vi ska, eller vad det ska någonstans i det här. Så är det. Och det är givet att de här valfestligheterna kommer att bli vad det blir. Och det är givet att det kommer att bli en massa frihetsberövanden snart. Och att perioden fram till den 20 januari kommer bli otroligt turbulent. Det är också helt givet. Och det kommer kunna bli jättedramatiskt och vi får hoppas att det går underordnade former. Och naturligtvis finns det en massa olika amerikanska politiker som kommer upptäckas vara helt korrumperade såklart, och det är väl inte mer än det. Och ja, det kommer komma fram hur det har funkat med den här 6 januari-historien, stormningen av Kapitolium där. Och ja, den här Ray Epps är ju liksom en riktig... Ja, det är så dumt så det måste vara riggat. Faktiskt. Han måste ha köpt sig någonting med det där. Faktiskt. Och Tulsi Gabbard dyker upp där med sin nya roliga, eller nya, nu har hon ju mycket snyggare i håret i alla fall. Men med det här konstiga färgbytet i håret, sådär, precis som jag har uppe på sådär. Det är olika färger på olika sidor liksom sådär. Ja, det måste bero på att man har olika funktion på hjärnhalvorna kanske. Om man inte har så, alltså menar jag. Ja, eller skämt åsido. Ja, och hon vet naturligtvis ingenting om det här i något som helst sammanhang. Den tidigare Hawaii-kongressledamoten Tulsi Gabbard har kallat Biden-Garland-administrationen för dess hämndlystna vd-gällningskort har... Ja, hon kritiserar alltså, så menar de alltså. Ja. Den hämndlystna vd-gällningskort mot Julian Assange har varnat för att det var en halbacke för den amerikanska demokratins undergång. Alltså det här kommer bli dåligt alltså. Om de lyckas utlämna Assange kommer det vara ännu en spik i demokratins kista här i vårt land och runt om i världen, varnar Gabbard i en video som lades upp på sociala medier på torsdagen. Den demokratiska representanten kritiserar vad hon kallar den allt mer auktoritära Biden-Garland-administrationen och undvek allt omnämnande av vicepresident Kamala Harris, som hon då tjafsade rätt mycket med då, eller stekte av ordentligt, så hon vart
åkte ur direkt ur det där, och det är möjligt att det finns mer så att säga i den delen, inte bara möjligt. Gabbards fördömande av Biden-administrationen över dess fortsättning på dess föregångares jakt på Assange kritiserades av några som påminner om Hawaii-kongresskvinnans godkännande av demokraten som president under valet 2020. Ja, men om Gabbard visste att det här måste spelas ut på det här viset, man måste spela ut det här med valfusket och så vidare i det här. Ja, då är det ju vad det är. Och ingenting annat. Faktiskt. Så är det ju. Och som sagt, det vet man ju inte hur det här kommer att bli. Men vi kan vara helt säker på att Donald Trump kommer tillbaka på ett eller annat sätt. Och frågan är väl närmast när då det här blir. Men det är väl en tolkning för de här författningsexperterna då. Att göra gällande med antal dagar och när det är var. Men som sagt, det är mycket som står på nu. Det är det. Och det händer mycket saker i det här. Faktiskt. EU kritiserar alltså Polens rättssystem men inte Sveriges. Ja. Vad är vad och varför? Med det, kära vänner, så ska vi nog ta och ta helg, helt enkelt. Det är ni värda. Jag ställer mig till sällskapet, bara så där. Helt enkelt. Det största av tack för det ni gör. Så hörs vi senast på måndag. Och så önskar jag er en mycket, mycket trevlig helg.